Och sen så kommer vi ut i hallen och så är det några som har fastnat i hissen. Trappan är borta. Vi måste knyta lakan för att kunna hala ner folk och, och, och själva eh, komma ner. Mm. Och så kommer vi ut på gatan och där är det kaos, det är total kaos. Och, och vi ser hur barn ramlar från de här eh, höghusen och, och, och ja, flervåningshusen. Och inser att vi är, näst, vi är antingen i epicentrum eller nästan i epicentrum. Hej alla lyssnare och välkomna till Täljepodden. I det här avsnittet får vi träffa Nori Kino. Han är den prisbelönta journalisten som avslöjat pedofilhärvor, välgörenhetsskandaler och bidragsfusk med mycket mera. Han är också författare och dokumentärfilmare. Men som aktivist så kämpar han också för minoriteters rättigheter och liv i Mellanöstern. Vilket tagit honom till både EU-parlamentet och till Vita huset. Som ni kommer att märka så är Norikino också en väldigt skicklig historieberättare. Du lyssnar på Teljepoddens hittills längsta intervju. Jag heter Tröste Evans. Hej, Norikino. Kino. Tja, tja. Hur är läget idag? <laughs> ja, hur är läget idag? Mitt läge är att jag har lite ont i knät, alldeles för mycket att göra. Plötsligt var jag också tvungen i bilen hit, stoppa bilen och svara Migrationsverkets vikariender, generaldirektör. Eh, slutreplik på en replik, på en märklig historia, men eh, det är kanske är hör eh, Och sen så läget i världen är inte så kul och jag är mm. lite inblandad där. Mm, det är sol i Södertälje mm. eh, och då, Södertälje lyser ju. Ja. Det en stat som kan lysa. Det gör det alltså. mm. du, välkommen till Teliboden alltså. Jättekul att få vara här. Du är ju en väldigt upptagen man. bevisligen. Hur mycket är du i Södertälje? Har du någon känsla för det? Alltså far min, min pappa, gick bort för, tid, för några år sedan. Och Då flyttade mamma från villan de hade i Pershagen till stan i Södertälje, mm. i centrum. Så jag bor hos mamma ganska ofta. Jag har också en lägenhet i stan. Men Södertälje är ju mitt hem och kommer alltid att vara. Jag är ju en av de där urbaniserade tidigare ungdomarna, inte ungdom längre. Mm. Så att jag har ju alltid, eh, alltså storstan har ju alltid lockat mig, större städer än Södertälje. När jag var yngre kändes det som att Södertälje trängde in under skinnet och ströp mig. Mm. Det, var liksom, det kändes för litet. Eh, men nu känns, och Södertälje är ju inte litet med tanke på, du vet, en enorma mångkultur som finns här och alla spännande karaktärer och människor som finns här. Mm. Ehm, och och med, med internets hjälp så blir ju alla städer större. Ehm, och jag har ju, alltså jag bor ju också i stan. Ehm, som många andra journalister. Stockholm då jag så, ja. jag i Stockholm också. Stan är ju Södertälje city, just det. Men bor du också på Söder då som många journalister gör? Eller? Ja, det kanske jag gör. Det ja. vet man aldrig. Det vet man <laughs> det det inte. <laughs> ja. Men så Södertälje är hemma, absolut. Och sen så har jag ju många vänner här, släktingar. På äldre dagar har jag börjat umgås med barndomsvänner. Jag vet inte riktigt varför faktiskt. Det bara har blivit så. Och det är jättekul och jättespännande. Och i morse till exempel var jag nere i Kringlan på Tidemans. Mm. Spontant för att äta frukost. Och då var det ett gäng där som är barnomsvänner. Eh, eh, ja, som, de kommer dit innan jobbet. De här gubbarna och tanterna mm. som vi har blivit. Eh, lite jobbigt är det för mig därför att det blir så många uppslag. I och med att de jobbar. Alltså de har... Från, de är ju från många olika yrken eh, och kategorier. och så att det blir så här, men jag vill inte veta mer. T till exempel, eh, nej, jag vill, det kan inte avslöja i, i din podd eller i radio vad som sig idag. Men jag lär mig otroligt mycket. Mm. För mig, eh, oavsett vad jag eh, undersöker, eftersom jag undersöker undersökande journalist eh, bland annat, för dagen, eh, så eh, vill jag behålla närheten till, till verkligheten mm. på ett annat sätt än många andra. Så att eh, jag umgås gärna out of the box, eller ja, vad det är, nu heter det på svenska, utanför. Alltså min utanför lilla din grupp. egen ja, liksom, lilla, zoom, så att säga? Ja, ja. lilla journalistkår ja. eller aktivistgrupp. Eh, ehm, och jag är väldigt tacksam för att jag, jag är tacksam för att jag får, har den möjligheten. Det tala inte alla som har möjligheten. Mm. Ja. just, just vi, jag tror vi kommer prata lite mer om just det sen. Mm jag tänkte, jag lyssnade på um, ditt sommarprat uh, från 2004, P1. Oj, det är 13 år sedan. Ja, det är det. Men du berättar ju om uh, din uppväxt. Uh, mm. Du är född i Turkiet. Men sen åker du, du till Västtyskland väldigt tidigt. Mm. Uh, vad har du för minnen från Turkiet? Några alls, eller? Alltså från den tiden. Det är jättesvårt att veta om minnena är rekonstruerade eller om det är verkliga minnen. Mm. Uh, men. Det var ju en ganska dramatisk barndom, som så många andra från Turabdin, eh, som gudstjänares Sberg som den delen av sydöstra Turkiet kallas och som tidigare var eh, befolkad av majoriteten assyrier syrianer eller kristna, och även kalder och andra armenier. Mm. Eh, men vad jag minns... Alltså, jag, har ju, jag har ju R, ett, ett stort stenblock Ramlade från ett tak eh, på min fot. Så att. Eh, Stortån och den andra tån gick isär. Så det har jag. Eh, jag har också andra är på kroppen från andra sådana händelser. Men framför allt har jag väl kanske, eller framförallt. är väl att ta in, men jag har väl är i själen av att eh, när jag var ett år ungefär så försvann jag från min familj och ett försök till kidnappning. Och sen så kände sig min mor, min mamma... Eh, hon kände sig manad att lämna oss barn, mig och min lilla syster som är ett år yngre, som jag har ju alltid fått som tvillingar. Jag och Maria. Eh, att Hon kände sig tvungen, ett bättre ord för att leta upp sin lilla syster som vid 16 års ålder eh, tog sig till Tyskland helt själv. För mm. att den här lilla flickan, den här 16-åringen, Julia, som min moster heter, eller Gylldes, hon ville ge oss alla en bättre framtid. Hon var en, en riktig kämpe och det var också min mamma. Eh, så mamma tog ner oss till stan. Jag har ett vagt minne av det där. Mm. Men som sagt, jag vet inte om det är ett verkligt minne eller det är för att jag i... i Eh, tonåren lärde mig den här historien om hur det hade gått till. Just eh, så att mamma bad min faster, som egentligen är min kusin, men jag kallar den fasta Atea, att, att följa med henne ner till det lilla centrumet i Midiyat i sydöstra Turkiet. Och där köpa godis åt oss och mamma kramade om oss och eh, pussade oss. Och det, jag tror att vi kände något. Eh, att någonting inte stod rätt till och sen vände vi oss om och så vi, eh, så gick vi hem. Mm. Eh, och sen var mamma borta. Och då hade pappa åkt med mamma till Istanbul. Eh, och det fanns mäklare som, eh, alltså de här såldes som eh, egentligen som, det som heter gastarbetare eller gästarbetare. Men de, de såldes ju för pengar. Alltså, det fanns ju mäklare okay. inblandade. Ah. Så de såldes till olika fabriker eller krogar eller industrier i Tyskland okay. via mäklare. Så mamma vägdes, som alla andra. Man, man undersökte dem eh, medicinskt och fysiskt. Och mamma vägdes och vägde ett kilo för, eh, för lite. Så pappa, mamma tvingade pappa att muta killen som vägde henne så att han manipulerade siffrorna. Okay. Om hur mycket hon vägde för att hon skulle få åka. Så hon hade inte fått åka annars? Alltså? Nej, Nej, hon vägde för lite. Och det, det var ett tecken på att de var för svaga. Aha. Därför att det var ju ett tungt arbete. Sen så, ja sen var mamma borta. Mm. Vi barn fick ju inte veta varför. Eh, och pappa var också borta i omgångar. Pappa var frisör, men eh, var också aktiv i, i, i samhället på många olika sätt. Eh, Ganska modig man har jag lärt mig nu när jag reser mycket i området och har forskat i vem jag är och i mm. min släkt. Och hittat såna, ska jag ska säga, många starka historier. Okay. Uh, både vackra sådana, fina sådana, och uh, tragiska. Mm. Uh, Där han och, ändå är inblandad? Ja, uh, uh, både han, men hans mamma som var kidnappad i elva år. Okay. Uh, som försvann, uh, som överlevde folkmordet. Hennes pappa, som är en hjälte och räddade tusentals människor uh, men lämnade sin egen familj i sticket så att de blev slaktade mm. för att kunna rädda alla andra. Såna otroliga historier. Oj, ja. som, och sen varför jag heter Nori. Men om vi går tillbaka till när mamma lämnade oss. Mamma var ju, uh, uh, illitterär men hon var ju analfabet. Hon kunde ju inte läsa och skriva för man vågade inte skicka eh, tjejer, flickor, till skolan för att det fanns risk för ja, eh, till och med kidnappningar mm -hmm. eh, av eh, kristna eller av assyriska, syrianska flickor. Eh, och de behövdes dessutom... Det är inte hela sanningen. Därför be, de behövdes också i, i jordbruket, i arbetet. Eh, så, och, okay. och alla de här människorna hade ju... Alltså för enorma mark. Och alltså, de, hade, de var ju jordbrukare mm. och ägde väldigt mycket. Det var inga fattiglappar på något sätt. Eh, om inte folkmordet hade drabbat dem och, och massakrer efter det. Så mamma kommer mm. till Tyskland, mm. har inte en aning om vad Tyskland är för något. Hon finns i en av, i ett av alla de här tågen som är fulla med gästarbetare. Mm slavarbetare. Och jag tog ju fram, i, om jag inte misstade mig så i mitt sommarprat så, för, jo men det finns det, det finns en sång från när de befinner sig i tåget. Det är ju inte just det tåget min mamma befann sig på, Nej, det är ett annat tåg. Där de här är packade och de var ju uh, av alla etnicitet och religioner. Det här mm. var ju turkar då, uh, eller turkiska medborgare. Sen kommer mamma fram till södra Tyskland och tror att hon ska hitta sin syster. Mm. Hon har ingen aning om var hon befinner sig. Märk väl då att det här, vi pratade om slutet av 60-talet, det fanns ju inga äh, telefoner knappt och glöm internet. Äh, så vi hör ju inte mammas röst och hon kan inte skriva till oss. Nej. Men... Äh, Hur länge vi, är det? Vet du? Det är lite längre än ett halvår. Mm. Vi hade tur där, många andra barn där handlar om år, men eh, vi hade tur så pass. Alltså, det, det är en jättelång historia, mm. men mamma, en, en, en kille eh, som hette, jag tror han hette Melke, eh, som numera är missionär ute i världen och i, eh, befinner sig i i Antarkt, Turkiet annars, där han har sitt säte. Han jobbade åt en kristen tysk så han övertalade den här tyske fabriksägaren att köpa loss alla tjejer och killar mm. från andra fabriker. Från andra, och min mamma var också placerad i en familj där hon var deras betjänt. Mm. Men den här... och så Melker letade efter de här som han visste befann sig i Tyskland ungefär var de befinner sig. Mm. Och via mäklarna kunde hitta dem. Så han hittade min mamma. Han sov 36 timmar. Ute mer än ett dygn. Men han visste, han hade på känn att hon befann sig där. Och han visste ungefär var hon var. Mm. Så han köpte mamma. Så att hon flyttades till Gisen och, där, och dit flyttades många andra. Och sen så hämtades vi. Och då hämtades också mina två yngre. Min mamma var också ansvarig för sina syskon. Som äldsta dotter. För hennes mamma hade gått bort. Okay. Så de här var moderslösa eller mm. föräldralösa. Eh, så mamma och hennes syster, som hon nu hade hittat också, eh, de tog dit oss och mina morbröder som vi fick indoktrinerade i att de var våra syskon. Mm. För det var enda sättet att få dit dem. Så fortfarande i handlingarna i Tyskland så är, de, så är mina morbröder far och få, att mina syskon, okay. förmodligen. Just det. Men, Och sen när vi väl kom till Tyskland så var ju inte det mindre... jag ska säga? Mindre dramatiskt. Som första bostaden var ett garage. Mm. Så att vi fick bo i en, en, några tyskars villas garage. Okay. Och hur många var och ni? Det det minns vi... jag, det, Vi var väl fem, ja. sex. Och jag minns, Av det minns jag att när vi barn sov så hade, för De jobbade ju skift, så hade de tvättat kläder. och Det droppade på oss så att vi inte mm. kunde sova. Sen minns jag i, ämen, Tyskland minns jag ganska mycket av. Mm. Eh, jag älsk, eller Jag Vi älskade ju Tyskland. Ja, ni gjorde det. Så, ja, men vi, gjorde det därför att vi fick också så mycket kärlek av tyskarna. Det, hade, alltså, det var ju så många tyska, tyskar som hade dödats i kriget. Det här är 20 år efter mm. kriget, lite drygt 20 år mm. efter kriget. Tyskland var förstört. Just det. Och den här tanten som vi bodde hos, hon blev ju som en farmor eller mormor för oss. Hon hade förlorat hela sin egna familj. Det förstod inte jag som barn. Det förstod jag först som vuxen. Först när jag var 36 år för vet jag, kom jag att tänka på att hon hade så mycket bilder, den där tanten. Så mycket fotografier på människor, men aldrig några människor hemma hos henne. Okay. Aldrig i kontakt. Och då... När hennes son kommer till Sverige och letar upp oss, då får jag veta att det var döda släktingar och vänner. Mm. Alla de här fotografierna. Mm. Eh, och sen, jag började skolan redan i femårsåldern, för man började skolan i sexårsåldern. Jag var ett... För att de skulle slippa betala Tror jag. Nej, Jag vet inte varför. Men jag behövde inte gå i kindergarten, alltså i det som heter förskola numera. Min syster gick i det. Jag började skolan som femåring och var ett, ett, en duktig elev. Du, du tyckte om skolan? Eller? Ja, ja, men jag var en jätteduktig elev. Det var liksom min grej att plugga. Men hur var det med språket? Äh, det an, det lärde det. vi oss direkt. Okay. Det är, det är som, typ smal, vi hade liksom. inga problem med språket. Ja. Uh, och sen... Men det var ofta i slagsmål. Det kunde vara mellan honom och andra så var det, Han han hade så många jobb. Jag kommer inte ens ihåg alla. jobb. Men Han jobbade heter amerikanska armén, eller militären, i deras bas som kock och frisör. Han jobbade på den här fabriken. Vad var det för typ av fabrik? Mattor målar färg och mattor av någon konstig anledning. Okay. Ja. Eh, ja, jag jag kommer inte ihåg varför, eller hur det fungerade. Jag hade ju inte förberett mig på de här frågorna. Då kunde jag ha frågat mamma. <laughs> Hon är livet ju. Och mina mostrar och min syra. Och sen så flyttade vi därifrån till ett nybyggt område. Det som här eller numera kallas miljonprogram. Mm. Och det var ju jättehäftigt. Och det är liksom nytt och ny, fräscht. Ny, fräsch lägenhet i Aschaffenburg. Och eh, våra släktingar från Sverige var på besök. Våra kusiner. Och det var jättekul. Vi hade aldrig träffat dem, för de kom från Libanon. Mm. Eh, och... Eh, nej, men jag har ljusa minnen av Aschaffenburg. Att, att Vi hade verkligen jättekul, förutom att farsan eh, bråkade ganska mycket. Mm. Men det var ju <laughs> de som vana vid. Eh, och eh, sen så kom vi till Sverige. Mm. Hur, hur blir det så? Alltså, min morfar kommer först till Tyskland mm. och från Tyskland till Sverige och stannar här. Och då är Han är omgift, och jag har morbröder som är min egen ålder. Just så. Så de är med honom här. Och sen så eh, Mamma... När vi flyttade till Aschaffenburg så har, tror jag mamma... har... Ett, Alltså hon, har, hon, har inte längre, hon jobbar inte längre tre skift, hon jobbar bara på ett ställe och har fått semester medan farsan jobbar. Så att Mamma, och min ingifte morbror och någon präst... inte en aning om varför den där prästen var med på ett tåg. Jag och syrran kommer till Sverige på semester. Och jag tror att vi skulle stanna två veckor. Mm -hmm. Mamma skulle besöka sin bror, andra släktingar som hade kommit hit och självklart sin pappa, min morfar, mm. Danho. Och min nya mormor som vi också älskade, Bergin. Mamma Bergin. Så att vi kommer hit. Och jag tror att det är samma kväll eller kvällen därpå som morfar samlar sin familj och säger att nu måste vi samlas. Alltså vi, och vi måste få ut så många som möjligt och vi måste jobba allihopa. Eh, om det så ska vara, ska vara dygnet runt. För mm. att kunna betala eh, resor, annat, andra kostnader. För att få ut släktingar från Midiyat. Eh, eh, man måste sätta det här i rätt kontext. Därför att de här människorna har då varit med om förföljelse, förtryck och är också överlevare till folkmord. Just det. Eh, och efter folkmordet fortsätter ju förföljelsen och massakrerna. Och då, minsta lilla öppnar ju, det river ju upp deras sår. Det var ju mm. ingenting som sju-åttaåriga Nori eller Maria eller någon annan av oss, eller något annat av oss barn förstod. Mm. Vi hade ju ingen aning, vi ville ju bara, mm. med det, leka ute på gården och spela kulor i Geneta i Södertälje. Mm. Men, och då, och det berodde på att på den tiden, eller... Du, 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 superkonflikten är ju åter aktuell. Cypern är ju ett delat, en delad uh, ö. Den en, hälften är grekisk och den andra hälften är uh, turkcypriotisk, grekcypriotisk, som det heter. Uh, det fanns mm. en, en, uh, en väldigt karismatisk och uh, v, uh, för de kristna världskänd karaktär som heter Makarius. Och han var ärkebiskop och politisk ledare för sypen. Jag kan ha fel, mm. men eh, det är så jag minns det. Eh, och som sagt, hade, hade jag vetat vad du skulle ställa för fråga. så hade jag googlat fram Makarius. Eh, och Makarius, han, han... Han utmanade Turkiet i, i, i konflikten mm. om sypen. Eh, och turkarna eller i turkarna ska jag inte säga, för det, då generaliserar jag. Men den turkiska staten eh, i sin tur svarar med antikristen eller med eh, islamistisk retorik. Mm. Eh, och det provocerar fram eller uppmanar till ny ny typ av förföljelse mot icke-muslimer. Eh, framförallt mot kristna, men också mot yazidier, mm. till exempel. I Turkiet, och då i synnerhet sydöstra Turkiet. Så samma dag som det här händer, den så... Vänta nu, hur var det? Man... Man hänger ett kors och en skylt med namnet Macarius på en hunds hals. Mm -hmm. Och så går man runt med hunden i de kristna kvarteren. Ni är liksom hundar och ger ja, ja. ledare. För, för dem var han vår ledare. Han hade ju ingen koppling till oss överhuvudtaget. Ja. Men bara det, det, det faktum att, vi, att han var vår trosfrände räck, räckte. Vilket, ja, historien uppres sig ju, nu i Syrien, Irak, Egypten mm. men också på andra delar i Nigeria etc. Och det når, den nyheten når morfar. Och han säger att nej. Ni stannar här. Mm. Så, så ni det, samlar er liksom i ja, och Det att... blir ett, ännu ett avbrott för mig och min syster. Det blir så abrupt. Vi får inte ta... Alltså vi, vi, vi hade ju inte ens våra kläder. Vi hade inte våra mm. grejer. Men ni var ju bara på semester, vi liksom. var bara på semester. och Ännu en gång så får vi det här abrupta avbrottet i, i, i vår barndom. Vi hade ju vänner, vi hade ju allt. Sen, och och, och Fråga mig inte varför, för jag vet inte. Och jag hade någon sorts Rote almé som då var terrorister, mm. RAF, som också heter baader mm. eh, vi, vi var ju ganska många barn som trodde att det var liksom, det var eh, våra... Vad ska man säga? Alltså, vi trodde ju på riktigt att det här var frihetskämpar mm. i Tyskland. Så hade, jag hade ju till exempel tidningsurklipp, det vet jag, eh, som de, de, vi fick uh, veckopeng. Då köpte jag alltid tidningar. Mm. Så redan som barn så läste jag tidningar. Sen stannade vi här. Och när vi stannade här, då började arbetet. Alltså det fysiska arbetet också. Mamma, till exempel, städade på nattklubben Bristol tillsammans med en av mina farbröder. Mm. Uh, brillan finns inte längre. Det kallades Brillan. Mm. Uh, det, jag vet inte. Det är, heter Badhotellet ja, exactly. En massa kontor. Hotellbostäder, tror jag. Ja. Inte någon ah, skit ah. I alla fall. Men Jag var ju där sen i vuxen ålder och raggade som alla mm. andra och hade kul. Och, ja. Men mamma städade det där med en av mina farbröder. Jag och min syster hjälpte till genom att plocka, man rökte ju inomhus då, mm. plocka fimpar och glasskärvor så att de kunde dammsuga. Det var ungefär vad vi gjorde. Och sen så följde vi ju med mamma och andra släktingar och delade ut tidningar. Mm. Så när vi kom till skolan var vi ju ganska trötta. Just det. Ja, och sen efter skolan kunde vi sälja blommor. Man knackade dörr, serietidningar. Jag höll, på säga, jag höll på att säga det där gamla ordet som man använde för de där chokladbollarna. Mm. Ja, det, det så hette de ju inte då. Oh, nej, nej. Ja, precis. Nej. Så vi knackade dörr och sålde sådana. Mm. Eh, så det var ju inte så mycket fritid då som barn? Nej, jo, det var det också. Jag vet inte hur vi fann så mycket fritid, men alltså barn hade ju hur mycket tid som helst ja. på den tiden. För barn var ju barn och var ute. Ja, låt säga också. att vi hjälpte föräldrarna eller hjälpte de mm. vuxna två, tre timmar. Mm. Dygnet har 24. Vi gick i skolan i sex, sen är det nio. Det är ju fortfarande 15 timmar kvar, kanske så av sju. Så hade, lekte, vi, lekte vi ju åtta timmar. Nej, vi lekte! Oj, vad vi lekte! Vi hade jättekul. Vi var ju, förutom alla vänner, så var vi 42 kusiner. Okay. I, näst, I typ samma ålder, för kusiner och sysslingar. Så vi hade ju jättekul. Jag har många ljusa minnen från barndomen. Var i Geneta även någonstans? Vi är på Prästgårdsvägen 12. Mm. Där bodde vi. Och sen tog syrran över den lägenheten när hon äh, stadgade sig. Mm. Äh, och vi hade flyttat ut. Vi är på Prästgårdsvägen. Morfar och de är på Klockarvägen. Morbror och äh, farbröder är på Ja, men vi är typ ja, är Vi är Geneta. Och jag är ju fortfarande Genetabo. Jag kommer ju alltid att vara det. Men det Geneta som fanns då finns ju inte på samma sätt nu. Jag har många släktingar kvar i Geneta. Jag besöker Geneta. Jag var faktiskt senast i Geneta för två dagar sedan. var mm. det för dag idag? Torsdag? Ja, mm, ah, tisdags. Mm. Uh, så att Geneta är ju liksom, det är ju, det är en, det är en del av min identitet. Mm. Men det jag sakar i det är ju de etniska svenskarna, finnarna, un ungrarna, eh, illämnarna. Eh, vi umgicks ju på ett annat sätt. Eh, det, det, det är ju förödande den segregation som finns idag. Den fanns mm. ju inte då. Mm. Och... Eh, så att nej. Och sen så fanns fritidsgården och där fanns vår alternativa familj. Mm. I egenskap av, av Barbro, Roffe, Mimmi, alla de här fritidsledarna. Mm. Som... Jag är stolt svensk. Mm. Mycket tack vare dem. De indoktrinerade oss. De lärde oss att vara stolta över Sverige och svenskheten. Så att, till exempel så... Alltså barn idag, ungdomar idag som växer upp är för det första segregerade från etniska svenskar är för det andra också i skolor och på fritiden segregerade från etniska svenskar. Eh, alltså, det finns inga normala, vad ska jag säga, normala förhållanden som man möts alltså Efter i. kontaktytor och liksom. Ja, det finns inget mm. rätt, det finns inget forum mm. för det. Och det fanns det då. Mm. Eh, och, och sen var ju Sverige ett stolt land. Jag menar, när Linda, var hette hon? Mm, när någon av våra idrottsmän mm. Ingemar Stenmark... Eller. När Ronnie Hellström tror jag han heter, när han gick bort då hade vi sorg i skolan. Mm. Vi fick ju gå hem och hade sorgestund för att en svensk idrottsman hade gått bort, mm. hade dött. Eh, eh, om Sverige tävlade i VM så det är det ju självklart att vi var i matsalen. Hade ju mm. på och tittade och hejade! Mm. Liksom. Och, och, och det, ju, det, var, det fanns ju inte ens en diskussion om den svenska fanan eller flaggan. Mm. så självklart ja, och... Så då... Vi vi kunde ju därför också anpassa oss och bli framgångsrika. Det var ju inte alla som blev det. Det fanns ju också... Jag hade ju vänner och släktingar som tyvärr gick bort i överdoser. Mm. Därför att vi hade... Våra föräldrar hade ingen kunskap om droger, till exempel. Ja, okay. Så barnen blev lätta byten för knarkkurirer eller för sådana syndikat, mm. och användes i det. Mm. Men Hur var det för dig i tonåren? Hur, hur gick det det för dig när det gäller de bitarna? Men hur gäller var det för mig i tonåren? Men Jag är lite av en rebell, mm. samtidigt som jag, jag har alltid varit snäll. Eh, och jag lärde mig tidigt av mina föräldrar och mina mostrar att, att inte acceptera mobbning. Inte av mig själv, utan av andra. Mm. Så det gick jag aldrig med på. Jag var ingen stor och stark, eh, men jag var ganska kaxig och sa ifrån. Mm. Eh, och jag lärde mig också av mina mostrar, att, eh, för de var ju aktivister, att jag, vi umgicks ju över könsrollerna. Det var ju också någonting som på den tiden inte var riktigt okej, okay, mm. att man umgås både med tjejer och killar. Eh, men jag, men var, jag har nog nästan bara ljusa minnen. Sen är den, man är ju liksom... Tonåring, man är med om lite olyckor, man kör bil utan körkort, krockar... Mm. Ganska ofta på akuten i Södertälje. Jaha, okay. ja, men, för att jag var igång så mycket. <laughs> vi var igång, alla de här ungarna. Vi var, vi var ju ute, vi levde. Mm. Jag tycker synd om barn idag mm. uh, Hittade på hyf... Uh, alltså, Lite elaka var vi till exempel mot en indian, en hövding som hade flyttat från USA och i Geneta. Så att, jag kommer inte ihåg varför vi var taskiga Nej, mot honom. Vad hade han <laughs> gjort för någonting? Mm. Ja, men jag minns inte vad vi var, varför vi var taskiga mot indianen. Men jag minns att vi till exempel avslöjade en pedofil mm. när jag var liten. Så det måste någon ha lärt oss, mm. att det, det ska man göra. Eh, sen minns jag självklart, eller sen var vi ju, vi var ju arbetarungar. Mm. I skolan, till exempel i Vasaskolan, så var det i min klass och i de flesta klasser Jag kan nog sträcka mig till att påstå det faktiskt. att hävda att i de flesta klasser så var vi uppdelade i arbetarungarna. Eh, den här lilla gången som fanns mellan de två fälten. Arbetarungarna i en mm. del av klassrummet och villaungarna tjänstemän, politiker, ungarna eller vad de var. På någon sidan korridoren på något nej, sätt? Nej, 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 i själva klassrummet. Ja, så ja, vi var ju uppdelade okay. så, vi satt så. Jag förstår. Eh, och mm. så vi var ju... Och chilenarna kom och vi fick lära oss vem Victor Jara är. Det var liksom mm. en, en jättekänd chilensk poet, eh, frihetskämpe eh, som de hade hugga av händerna på det där visste vi så att vi, alltså vi var ju med och kastade sten mot vissa ambassader. Mm. Kommer inte ens ihåg vilken ambassad för dagen. Och sen var vi ju engagerade. Våra föräldrar var ju engagerade också i, i alltså i den assyriska syrianska antingen i den syrianska eller assyriska rörelsen. Uh, och, och i min familj så fanns det både de som föredrog att kalla sig syrianer och de som föredrog att kalla sig assyrier. Och sen fanns den här kampen då för bevarandet av kulturen, av språket, av religionen, av traditionen, av sederna. Men också att kämpa mot förtrycket i hemländerna. Mm. Eller i, fördelse, i länderna vi hade födts mm. i. Så att det var ju också, det har ju också präglat oss. Och sen det som präglat mig och Många i min generation var ju att på den tiden eh, hade man alltid flyktingar hemma. Mm. Det var alltid någon släkting eller någon som kom från samma stad eller inte ens gjorde det som bodde hemma hos mm. eh, Så att det, var, och det var ju aldrig så att vi satte oss åt först. utan nej. Utan nej. Det skulle vara eh, de här flyktingarna. Männen åt först, sen åt kvinnorna och sen barnen. Mm. Men, men oss, vi fick lära oss, och det var ju nog inte medvetet från de vuxnas håll att vi fick lära oss att, att du ska dela med dig. Mm. Och du ska alltid dela med dig. Eh, för annars ska du leva med ett helvete samvete. Mm. Eh, och det är jag också tacksam för. Mm. Det har ju gjort så att jag... All, allt i din uppväxt har ju präglat dig väldigt mycket. Alltså, ja, alltså absolut. Du får ju väldigt tidigt en väldigt bred eller stor eller bred ja. världsbild liksom av hur... Ja. Det får, jag, men, men, ja, det får jag, absolut. Oj, det har jag aldrig tänkt på. Det låter så när du berättar. Eller Nej, det har jag aldrig <laughs> tänkt på. Vi barn var ju... Ja, visst, men så är det ju, var det ju också för chilenska barn som mm. kom hit eller från för rumänska barn som var här, som är i min ålder. Vi hade ju alla med oss... Ja, just det, vi var alla... Alltså, vi var alla, vad ska man säga, en del i, i, i det politiska läget. I mm. kalla kriget, och, men också i... Ja, men vad spännande, vad intressant. Tack för det. Ja, varsågod. Ja. <laughs> du, jag tänkte, vi går vidare lite. Ja. Jag tänkte, du har ju varit i restaurangbranschen en del. Mm. Jag hittade Den galna kocken i Rissne till exempel. Mm. Hur kom du in i branschen? Alltså, mina, både på mammas och pappas sida så drev man krogar, därför att... Eh, vi har en ganska stark matkultur. Eh, och eh, så att... krogbranschen kunde man lära sig själv. Okay. Eller lära sig hos andra. Jag hjälpte mina morbröder och mina kusiner på pappas sida eh, med deras bokföring, eller om de skulle behöva skriva brev till hyresvärden. <kör> eller till någon myndighet, för jag, jag var ju ganska duktig på att skriva redan då. Okay. Så, och så jobbade jag, jag. Mitt första jobb var som diskare hos min moster på Bella Roma på Järnagatan. Mm -hmm. Det är en indisk krog idag. Och sen när jag var 14 jobbade jag på Friends, som är i Luna gallerian. Den finns inte längre. Det Nej. var en var. Det. Och så, och sen... Men jag ville bli läkare. För Jag ville jobba utomlands, i Afrika. Det var ju de här bilderna som kom mm. på de här... Vad du vet, barnen som svalt. Ja, tal någon gång nu. Ja, ja och precis. Ja. Så att jag ville, men när jag väl kom till gymnasiet... Så, jag vet inte vad som hände. Också, också i nian så tappade jag lusten för skolan. Mm. Så att... Och jag hade ett läshuvud. På, jag, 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 kunde, jag hade till och med ett fotografiskt minne då. Det har faktiskt inte jag längre. Nej. Så att jag kunde läsa en bok på en dag mm. och minnas vad som står i den och var det stod. Okay. Eh, men jag retades mycket för det av, av, av mina kusiner. Jag kallades professor till exempel. Så jag mm. kanske avsade mig det för att få vara en i gänget. Vad vet jag, jag är ingen psykolog. Mm. Men däremot har jag läst psykologi. Okej, okay, mm -hmm. så... Men, men någonstans i gymnasiet så... Eh, helt plötsligt var jag inte den där duktiga eleven längre. Och i, i, inte ens i nian. En mm. ja, jag minns inte riktigt varför. Det var inte så kul längre. Okay. Och det var lite jobbigt hemma och med mamma och pappa och syskonen. Eh, och, och släktingar i Syrien som hela tiden skulle ha hjälp. Och, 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 och pappas... Eh, tog min lön som jag tjänade på fräns och skickade till dem. Sen när jag är 17 och går i Då köper släktingar till mig en krog, en vägkrog i Järna. Mm -hmm. Och då... Jag vet inte om jag inte, mina föräldrar ägde en liten andel i den. Och Det är mitt riktiga, första riktiga jobb, där jag har ansvar. Jag har ansvar för... Varannan helg tror jag att det var. Mm. Uh, och sen... Och det var en jättespännande tid. För det var ju liksom... De var ju raggare eller katastrofer. Det var, det var nämligen antroposofer. Det. Men jag blev så arg på dem så jag kallade dem katastrofer. För jag tyckte att de var hycklare. Förlåt, de kanske inte är det. Men då tyckte jag att de var det. Och Det var slagsmål, för raggarna gav sig på oss emellanåt. Okay. Ja, nu kommer de där svartskallarna. Då fanns ju inte blattar. Eller det, det uttrycket svartskallarna. Och det Och var ju inte så kul för dem att vi nu också infiltrerade, eller invaderade, Lilla Hjärnan. Mm. Så att då kom mina morbröder och släktingar från Södertälje för att försvara oss. Så ibland så var hela den där krogen totalt <laughs> sönderslagen. <laughs> det, var så. Ja, alltså det var rena rama slagsmålen. Jag minns till exempel att jag höll på att kvävas till döds mm. för att två av slängde ner mig på marken och någon brud hade sin klack och äh, äh, tryckte ner mitt ansikte eller mitt öga med ena klacken okay. och två killar höll på att strypa mig. Äh, men med tiden blev vi polare med dem, tro det så att, Och de började jobba hos oss, vissa av dem. Äh, och det var både... Klassisk, vad ska man säga, svensk à la meny som egentligen är fransk då med entrecôte biff med lök och mm. men också ähm, äh, också bräckt äh, skinka med ägg och falukorv med ägg och sen så fanns äh, dessutom hade vi ett stort utbud av smörgåsar äh, också mer klassiska svenska smörgåsar leverpastej mm. med, med gurka eller saltgurka äh, Köttbullar och, och... vi gjorde allting själva. Okay. Ja, så att... Och sen så... Undrar om vi hade pizza. För vi hade pizzasallad. För jag skar av mig fingret nämligen. Mm -hmm. Och så sitter de tillbaka där. Min morbror hittade mitt finger i den här maskinen. Jag kommer inte ihåg den Men man mal ner <laughs> salladen. Och sen stoppade han in fingertoppen i min mun och så körde de mig till akuten. Ja, det, det. De det syns ju Nej, inte. Men jag har också. ingen känsla ja, kan intyga att det är så bra <laughs> att det är så. Ingen känsla ja, um, Så det var det allt började? egentligen det var, alltså, det var då det började. Men jag hade fortfarande Så ville jag ju utbilda mig. Jag ville ha en utbildning. Mm. Men sen kom ju lumpen, så gjorde jag lumpen i Boden. Och det var ju också intressant i sig nu i efterhand. För mm. vi var ju de första svartskallarna även där. De hade ju aldrig sett någon mörkhårig. Så antingen var det brudarna som tog på vårt hår och tyckte att vi var lite exotiska och spännande. <laughs> eller så var det killarna som blev svartsjuka och tyckte att nej, nej jävlarna de ska ha ja, okay. Förlåt för att jag svär i din podd. I ja, och, sen, <laughs> eh, och sen så blir jag... Sen jobbar jag på sjukhus. För då får jag jobb. Det är någon kompis som jobbar. Som försörjningstekniker. Så då är jag både vårdbiträde och försörjningstekniker. Vårt jobb var att fylla på. Det var ett jättekul jobb. Verkligen roligt jobb. Att fylla på förråden och se till att alla avdelningar hade allt de behöver. Mm -hmm. Allt från kanyler till eh, tecken. Eller vad det nu mm, filtar är. Klä, och sånt, filtar. Ja. Men var det är, är det någonstans? Huddinge sjukhus. Okay. Och det är då som en läkersekreterare säger att. Jag umgicks mycket med läkarsekreterarna eftersom de beställde varor av oss. Okay. Så att då säger en läkarsekreterare, men du nog det, det finns en läkarsekreterarutbildning och det, de skriker efter män äh, inom branschen. Det finns inga. Mm. Äh, du kanske borde hoppa på det. Plötsligt så fanns jag på i något, på, på, jag kommer inte ihåg på vilken nivå, nivå det var vi pluggade, men det var inte gymnasiet utan var ovanpå, typ folkhögskola. Okay. Och så var det jag och en kille till. Och sen var det bara tjejer. Och det var så kul att få skriva. Du vet, och bli bra på... Det fanns ju inga datorer, utan skrivmaskiner. Ja. Och det där ljudet av skrivmaskinerna var så härligt! Om jag ändå hade en skrivmaskin, tror att jag skulle köpa en. Och sen så fick jag lära mig att skriva. Så att, jag brydde mig ju inte om att det bara var brudar för nu hade jag siktet inriktat på något nytt. Mm. Jag skulle jobba inom rättspsykiatrin för det gjorde jag in som försörjningstekniker och det var så intressant. Mm. Eh, och mycket riktigt, efter utbildningen så får jag först jobb på Lina Hage, vårdcentral i Lina Hage. Det är ganska nyöppnat då. Eh, eh, och här, eh, det var också jättekul eftersom jag kunde språken så var det ju, blev jag ju snabbt läkarnas och eh, vårdcentralschefens gunstling. Mm. Och det stack ju ögonen på de här kärringarna som, som gjorde mig så ont. Den här unge mannen, jag var väl 20 eller 21, som de var så taskiga mot. Jasså. Så här för ja de där kärringarna, oj. Mm. Eh, men till exempel, jag ska ge ett exempel på varför. Därför att de hade sina rutiner mm. som de hade byggt upp. Under många år och kanske. Ja, och så kommer jag då och säger så här. Nej men, och då till exempel så fanns det något som hette Krokodilen. Det, är, det var ett register som man, som man la journaler i. Då fanns ju inte datorer så att det var ju journaler var ju mm. papper och eh, files, eh, permar. Mm. Så då satte de permarna först årsvis, sedan månadsvis, sedan Dag, alltså datum. Okay. Så 60, 1965. Alla 1965. Eh, februari. Alla i februari. Och 25. Och alla den 25. Mm. Eller vad det är nu för datum. Mm. Och Så jag... Varför då? Jag tog istället högarna som de var och, gick in i arkivet och fyllde arkivet. Sen gick jag med fingret och såg om jag la någonting fel. Sen var det ingen mer med det. Mm. Och Då sparade ju jag tre timmars arbetstid, okay. ungefär. Och satt jag i receptionen, vilket man gjorde en dag i veckan, så tog jag med mig journaler som jag ska skriva. Läkarna hade dikterat och mm. vi ska skriva ut dem. Så att då tog jag ju med mig journalerna. Så att när det inte var så att det fanns patienter, eller när jag inte hade något annat jobb, så satt jag och skrev dem. Mm. Så dagen efter så hade jag ingenting att göra. Då gick jag runt och frågade om någon ville ha hjälp. Mm. Och det här gjorde de rasande. Okej, då hade det förändrats för mycket där. Alltså. Och jag hade ju inte ja. en aning, jag förstod jag trodde ju bara att ja, kolla ja, det, det här bra. gör vi, nu kör vi. <laughs> Och vi kan ägna liksom tid åt annat. Ja. Nej, då kom det falska anklagelser om sexuella trakserier mot den ena tanten, som kanske kanske 20 år äldre än jag är med. Eh, någon ljög om att jag hade snott tidningarna eh, från, alltså det var bara absurd. Och Vårdcentralscheferna älskade mig, men vågade inte försvara mig. De kunde, Det dis slutade med att jag först fick sjukskriva mig. och Sen så sa ena chefen till mig, att alltså, jag fixar ett nytt jobb åt dig. Jag pallar inte med de här idioterna. Mm. Så du dem, och Det här har de faktiskt bett om ursäkt för när de läste till exempel att jag, den gången kocken blev Stockholms populäraste krögare, mm. av Aftonbladet. Då kom de på besök, några av dem till krogen. För då kände de nog Ja, just då det. Var liksom den där, där honom har vi jobbat ihop är Skönt att vara lite poppis då. Ja. Så, så då fick jag jobb på psyk mottagningen på Södertälje sjukhus. Och sen sökte jag mig själv till M72, den slutna avdelningen på det sjukhus och sen på rättspsyket. Men under hela den här tiden, jag hade ju också flickvän då och hade en lägenhet. Vad heter det? Oh, där vid katolska kyrkan, med vita kyrkan. Bakom där. Och skitsamma, vid kanalen. Ja, ja, uh, där, typ Bergsgatan. Och där. Ja, där bodde ju jag och Sia uh, Men alla mina kusiner hade ju hur mycket pengar som helst. Okay. För de var servitörer, bartenders etc. Eller ja, krögare inom krogbranschen. Mm. Och på den tiden så var det tusen spänn. Tänkte tusen spänn var ju väldigt mycket mm. pengar. Du kunde lätt få tusen spänn i dricks per kväll. Okay. Så att Så jag kände här. alltid att ja. lilla jag som... Eller det, det lilla jag tjänade, jag kom inte ihåg, jag trodde, jag fick väl ut kanske tretton tusen och sånt. Mm. Och de, ja, tretton tusen. Liksom lägg ner, det tjänar vi på en vecka. Så då började jag jobba i garderoben hos släktingar i eh, Bålänge. Uh, ströjobb i Södertälje, ströjobb i Stockholm, alltså på sidan om mitt jobb. Uh, och 1985 eller 86 eller 87... 87, kanske. Jag köper en andel en i en av krogarna som mina morbröder drev. Mm. Och Det var en fin gourmetrestaurang på Fredsgatan i Sundbyberg. Med vita dukar och väldigt fint. Men innebär det att du börjar jobba där också då? Då jobbar jag där. Ja. Och det meningen är meningen att jag ska sköta bokföringen. Mm. Men snabbt blir jag både kock, servitör eller bartender. Jag har ju alltid haft så mycket energi. Mm. Jag kan ju inte bara sitta i ett kontor. I <laughs> Nej. Så att, eh, ja du ser ju, jag kan ju knappt sitta still. <laughs> men, eh, så att, så, och det var jättekul att lära sig att laga mat. Mm. Jag är snabblärd så att Det tog ju bara några veckor, så kunde jag laga mat. Och då, när jag är i restaurangbranschen, mm. ser Fia, som fortfarande är en, en kompis, en god vän... Hon serverar, jag står i köket, hon skriker du måste se de här bilderna. Det är bilder på rumänska barnhemsbarn, barn, eller barn som bor på barnhem. Och Det är, så fruktans, det är såna fruktansvärda övergrepp. Så där, ja. Och du säger jag så här, men det här kan vi inte acceptera. Och Lilla kaxiga jag! Självklart tror jag redan då att jag kan utföra en mirakel. Så Den första kommersiella radiostationen... Jag har inte en aning om vad den heter. hette. Jag ringer dem och säger Du vi vill uppmana alla krogar i Sverige att ge bort en dagskassa. all, dricks, all lön till eh, barnen, de här eh, rumänska barnen. Va? säger han. Ja, va? säger han. Ni får jättegärna komma och besöka oss. Vi vet att ni finns i Solna eller någonstans i mm. närheten. Då kom de. Så sa, men ni är helt galna. Då kör vi då. Okay. Så körde vi. Eh, och eh, under den tiden, och sen så någon kväll senare när vi håller på räkna de håller här pengarna, så en av mina kusiner och jag... Eh, vi träffar... Jag vet inte hur det gick till. Vi träffar någon som, eh, alltså som, som visar oss en apparat som han kallar kar karaoke eller något sånt. Det var karaoke. Aha, okay. <laughs> och, för han kan inte uttala det. Eh, en, en, en kompis, en svensk kompis, eller, som också var vår gäst Mm. Uh, och så säger jag, det här kommer bli en hit. Svenskar älskar allsång. Mm. Därför att på krogarna, vi, jag visste ju det att så fort vi höjde musiken och man mm. kunde sjunga med så... så uh, det, det blev finns en bra stämning. Alltså, och, och när det är en troubadour som mm. uppmanar alla att sjunga med. Uh, jag vill bara... ja men Du vet de här mm. låtarna. Bara vara din mm. ska... så att Alltså, jag saknar krogbranschen nu när vi pratar om det. Gör det? Ja, men absolut. Det är, det är världens bästa skola för alla ungdomar. Mm. Där lär du dig att serva, du lär dig att... Du lär dig att vara perfektionist eller vad det kallas, eller mm. att, att vara noga. Just det. Du lär dig att dela med dig. Uh, sen är det ju sex, drugs and, rock and roll mm. uh, Utan att vi behöver gå vidare. på det Men... <laughs> uh, uh, Nej, krogbranschen är bästa starten för en ungdom, mm. i alla fall för mig. Mm. Uh, och då bestämmer... Min kusin Gilmas och jag säger att uh, vi vaknar i Rissne. Hos... Jag vet inte. Rissne mm. Risne centrum, som då är i Sundbyberg. Går ner och ska ta en fika. Eller någonting. Finns ingen frukost, finns ingen st stans. Dödscentrum! Det finns däremot en jättehäftig lokal med stora skyltfönster. En hörnlokal som kan, borde bli en krog, en kvarterskrog. Mm. Och Det är början till Den galne kocken. Vi gör inchack, vi gör inbrott där. därför att Vi ringer hyresvärden. Jag ringer hyresvärden, dem säger ja, men... Det är nästan färdigt, det kommer att bli skoaffär. Men skoaffär i den här stadsdelen? Why liksom? Varför då? Ni trodde inte på det alltså? Nej, men vi tyckte mm. bara det var konstigt. Ja. Så att vi gick in med en, en arkitektkompis. Mm. Och eh, nattlampor, vad heter de? Blåslampor. Eh, vad heter de? Pannlampor typ? Ja, ficklampor kanske? Ja, större ficklampor, ah, de här okay. stora som man bär. Och så fick han rita krog. Mm -hmm. Och sen så gjorde han ett, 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 ett helt um, vad, ska, vad heter det? Ett helt koncept färdigt. Mm. Och vi, jag kände några uh, killar som hade börjat jobba som krogkonsulter. Oskar och Kalle. Mm. Uh, och de hjälpte oss också med, med ett riktigt koncept. Mm. Och sen, de gillade att jag var lite galen när jag var kock på, mina, på de andra krogarna jag, ah, ja. jag kunde gå komma ut och skrika och golpa <laughs> eller komma ut och bara umgås med mm. gästerna och fråga hur det smakar eller någonting vi kan förbättra och så. Mm. Så de kallade den, de, det var deras idé och kallade den galne kocken. Mm. Och sen var det en avbild av mig eller det var en karikatyr. Och så öppnade vi den galne kocken och det var ju som att öppna en, en innekrok på Greenwich i New York mm. i Rissne. Uh, väldigt speciellt mm. koncept. Liksom jättehäftigt. jättehäftigt. Mm. I början var ju de här stackars de var ju lite försiktiga. Men oj, vad är det som händer här? Just det. Men bara några veckor sen så blev det en megahit. Folk åkte från stan, alltså innerstan, mm. Stockholms innerstad. Eh, från alla förorter, eller vad de heter, städer, förorter, kommuner runt omkring. Så att eh, det var ju långa köer, eh, speciellt på helgerna. Och sen så hade vi ju karaoke. Ja, ja. Och vi hittade en... En minitisk israelisk tjej som hade en jättespeciell röst mm. och som passade utmärkt för karaoke, för att hon var hon var helt galen! Jättehäftig tjej! alltså galen menar jag rolig, och ja, utåtriktad och karismatisk. Så att Ja, hon körde karaoke. Jag kan ju inte sjunga, men jag kan ju pladdra. Just <laughs> och sen så lärde mig då att bli och croupier. Jag, alltså, jag, jag skulle kunna allt. För Så fort någon var sjuk eller ledde inte vid tag på någon. då fyllde jag ut. Mm. Och Det gjorde mina kusiner också. Eller min kusin. Eller Vi hade jättekul. Mm. Och så skulle vi självklart... Skulle jag självklart skänka en massa pengar till bistånd så att vi nästan gick i konkurs. Okay. För jag fick för mig... Vi var med på en välgörenhetsgala på Skansen som heter Hand i hand. Mm. Uh, och det gick jättebra. Och sen så fick jag lära mig att det fanns något som hette Bellmanfestivalen uh, i Stockholm, eller i Solna, på Hagaparken tidigare och att det var jättepopulärt. Mm. Och då fick jag för mig att... Nej, men, det låter ju skitcoolt. Mm. Den, uh, vi, vi återupplivar den. Vi, vi ger den nytt liv. Och så skänker vi pengarna till bistånd. Ja. Överskottet till bistånd. Och samtidigt så kommer vi kunna engagera hundratals människor. Eh, som kan jobba. Och nog fan... Och nej, nu svor jag mm. igen. Det regnade alla tre dagarna. Nej. Jo, Katastrof! Och vi har då kyckling. Och, alltså, det var och vi hade hyrt kläder och, och liksom klätt ut oss till att, till att se ut som från på en Bellmans tid. Och det var bara katastrof. Och vi hade hyrt in... Nej, men, så att, det försatte oss nästan i konkurs. Okay. Men vi kom på fötter igen mm. därför att vi fick ATG. Vi var den första i krogen med ATG på själva krogen. Med mm. alltså, mm. spel på hästar. Okay. Spel på trav. För vi var så nära Solvalla. Och många av våra gäster var från Solvalla. Mm. Uh, och det här var också den tiden då jag lärde känna många av... Uh, många kändisar, uh, celebriteter, kändisar. Mm. För... De gick på Solvalla och sen kom de till oss, eller så kom de till oss innan Solvalla, och sen så blev de stammisar. Många av de här, ja men, det kan vara vem som helst skulle jag säga, men det var ju så att, och då blev vi ju också en del av nöje Stockholm mm. på ett annat sätt. Och sen var jag med om en bilolycka. Mm. Just och, det, i bergbacken där. Och, mm, samma Vårby. Vår, alltså vi jobbade på Vårby vår, Bryggerier det, no. när ja. vi var yngre När vi var 11 år Det är lite intressant ja, Det var ja. kooperativet Just det. det var ju Konsum som ägde det Och där jobbade vi svart ja, Som barn liksom. Som barn, ja. barnarbetare flaskor, 11 år Ja, vi sorterade flaskorna ja. eh, de, de var ju antingen Det var ju glasflaskor alltihopa Det var ju grön, brun och genomskinlig mm. Så sorterade vi dem Jättekul var det mm. var, Varje helg Picknick, äldre, yngre Jätte, det var verkligen jätteroligt. Det var som ett event. Liksom. Det var ett event. Ja, ja. Mm. ja, verkligen ett event. Och eh, då var jag med om en bilolycka. Det var en kedjolycka. Jag var en av bilarna. Det, är, det blir ju lågsol där, så att mm. du ser inte. Du blir helt förbländ. Eh, och då vaknade jag först i en helikopter och sen vaknade jag på en sjukhus. Mm. Och, och kroppen gick sönder. Mm. Eh, jag opererade axeln. Men inte nog med det, är, alltså ämnesomsättningen gick sönder. Allt gick sönder. Men vad var det för skador igen? Ja, alltså skadorna var att jag fick viplash. Ja. Och jag fick en förskjuten i nacken. Och man visste inte vad viplash var. Nej. Jag var bara trött. Och läkarna tyckte jag var gnällig, typ. Och sen gav de mig psykofarmaka, och i början så tog jag det till sist. Men det är inget fel på mig mentalt, lägg ner. Mm. För att de inte helt enkelt visste vad de skulle göra. Och sen så skrek jag att jag är jätte i axeln. Ja, men ni har röntgaxeln. det axeln, inget fel på dig. Det fanns ju ingen magnetröntgen då. Mm. Och sen så kom jag in akut och säger, jag kan inte andas. Jag har ont i axeln. Och då öppnade de axeln och säger, holy shit! Du skulle kunna bli förlamad för livet. Jag bara, Nej, men det har jag sagt i <laughs> två år! Att jag inte kan röra mig. Då har jag fått psykofarmaka! Mamma. Men det är inget fel på mig mentalt, jag har ont! Men det var mm. ingen som ville lyssna. Mm. Eh, och det här med viplash, nu har Jag inte det. Jag känner ju av det, jag måste ju ha halsduk som du ser, mm. eh, för att hålla den varm. Men det är ju ingenting som jag går och tänker på. Och så. Men då i början... Eh, jag fick tinnitus. Eh, migrän, trötthet, trötthetssyndrom. Så att, och, och, jag, och jag hade ju alltid varit igång fysiskt. Mm. så att det, det var ju också, det, det, Där kan jag ju säga att där hade ju läkarna ju rätt. Det tog ju på mig också mm. psykiskt. Mm. Och sen... Kom jag Sen har Sverige bestämt sig för att utbilda medborgarna datorer. Det första... office. Ja, just det. Och då, min morbror jobbade på arbetsförmedlingen och jag var ju ändå inte kapabel till att jobba på krogen. Jag visste inte vad jag skulle göra av mitt liv. Jag var ju bara slut! Och så gick jag en sån utbildning. Och det var jättekul att lära sig lite datorer. Jag hade inte en aning om att de skulle explodera, att du skulle ha mm, nej, två, två stycken, tre, fyra. Hur många har du. <laughs> ja. Så då gjorde jag det. Och sen så sökte jag, på arbetsförmedlingen började jag söka jobb. Jag måste ju antingen utbilda mig eller söka jobb. Jag mm. måste göra någonting om mm. mitt liv. Uh, och nu börjar jag komma tillbaka rent fysiskt. Jag börjar lära känna den här kroppen. Du kommer leva med ständiga verk. vare sig du vill eller inte. Men du måste lära dig att leva med dem. Ja. Du kommer inte kunna leva utan dem, för Japp. de finns där. de består. Du har en förskjutning kota i nacken. Mm. Eh, dina fingrar kommer att domna bort. ibland. Så och så. Eh, och det, men det, det anpassade jag mig efter. Mm. Jag var ju sjukskriven deltid och 25 i ganska många år, mm. från och till. Och Anledningen till att jag var det egentligen. Det var inte så mycket att jag var sjuk. Det var att jag kämpade för, att, för bekräftelse, för att få det... Du vet, för att få det erkänt. Mm. Och inte att jag är koko. Så till sist så var det flera lä läkare som kom överens om att jag hade en jättekonstig heter, uträkning, 11,7 procents handikapp. Ja, okej. Idag Just heter det att jag är rörelsehindrad till 11,7 procent. Och då kommer jag till arbetsförmedlingen i Södertälje. Och jag tror hon heter Lotta. Och då säger hon att ja men du du hette väl säger han i efternamn innan. Mm. Innan vi bytte tillbaka till våra egna efternamn så hade vi ju de turkiska efternamn som turkiska staten hade gett oss, mm, påtvingat oss. Uh, ja, så jag. Ja, men du skrev väl den där pjäsen, Sverige är paradiset. Men herregud, jag var ja, tolv år. Ja, du var barn då. Ja, ja jag var tolv år. Men det var egentligen den första, i alla fall här i Södertälje och i Sörmland. Första uppsats, det var ju... Vad hette det när vi var... När vi gick i skolan? Hette det uppsats att skriva uppsats? Jo, men det hette det. Ja, jag tror det. Jo, men det gjorde det väl? Ja, men vi fick till uppgift att skriva en uppsats. Och jag vet inte varför, men jag skrev om den här killen från Syrien som kommer till Södertälje. Mm. Och eh, råkar ut för så många kulturklockar, både med... Eh, alltså det, det, majoritetssamhället, men också med minoritetssamhället i sig. Eftersom mm. Många var från Turkiet, och han var från Syrien. Och, mm. och Han blir kär, och till sist vill han ta sitt liv. Och jag, kommer mm. ihåg, jag kommer inte ihåg vad den handlar om. Men eh, den blev ju en pjäs mm. som sattes upp. Luna Hörs tror jag det hette. biblioteket Långt senare? då eller? Nej, nej, i samband med det. Och vi var med, Jag var med och, och regisserade. Vi var med, Alla våra kompisar var med i den. Okay. För Vi var ett gäng som innan det hade varit gris, upp, alltså uppträtt som gris. Och Jag hade varit John Travolta. Ja. Såklart. Så nej, nej, jag vet inte om det är såklart, men det hade jag i alla fall varit. Så att vi var ett gäng. Och som, sen var det då några proffs som hjälpte oss. Mm. Alltså skådespelare och regissörer. Och Det här minnes hon. Och hon, hon saknade vår röst i, det svensk, i svenska medier. Och Med vår röst säger jag då att invandrarnas röst. tyckte mm. Hon saknades. Och hon visste ju att jag hade varit läkarsekreterare och att jag kan skriva. Och och det var ju ingenting. Alltså, och att jag, ja men jag var ju ganska bra på språk mm. och på att beskriva. Så Hon sa att nu finns den här utbildningen. Nu ska jag anmäla dig. Så, en journalistutbildning. Ja, Popius, jag bara, men lägg av! Mm. För journalister var ju för mig eh, nöjesreportrar som Snorta Kola, typ, mm. från nöjesindustrin. <laughs> eh, jag bara, men jag kan ju inte bli journalist. Jag skulle ju bli läkare. Det är mm. det jag borde bli. Och Sen så får hon mig att skriva... Om, jag tror till och med jag skrev det för hand. En ansökan. Och Den gick ut på att... Hej, Nouri heter jag. Jag är mm. född där. och det här har hänt mig. Jag jobbar inom krogbranschen, och jag är läkarsekreterare och är från Södertälje. Och nu efterhand nu när jag också jobbar som redaktör mellanåt och mm. producent... Skulle jag få den i handen så skulle jag fånga den killen på en gång. Okay. No doubt about mm. it, därför att... Oj, vilken spännande bakgrund. Mm. Speciellt då. Nu är det, finns det ju så många äh, medieblattar som möjligt, men mm. då fanns det ju inga. Mm. Uh, nej, men det fanns det typ ingen, förutom de här som kom från öststaterna som i och för sig också är invandrare, mm. men de kom ju inte från mer exotiska ställen som mm. Mellanöstern och Asien. Just då. Så då fick jag för mig att jag var Kär i någon brud som jag hade träffat i Thailand. från Australien, Så jag drar till Australien. Mm. Och, och, Men då har du pluggat lite? eller? Nej, nej Nej, nej. nej då, jag, jag är i Australien. Ja. Eh, och när jag kommer ner jag den här bruden förlorar sig med en helt annan snubbe. Vi blev ju polare. Jag också Men eh, jag är i Australien och får veta att Eh, och jag är fortfarande trasig. Jag minns inte riktigt om det var för eller efter vad som hände. Men jag minns att jag kom in på Poppius mm. och hon hörde av sig och säger att nej, nu kommer du hem. Du ska gå på Poppius. Mm. Jag bara, men lägg av. Och sen, jag, och sen kände jag så att Australien är verkligen något borta. Australien är en helt annan värld. Mm. Det är lite för långt borta. Nya Zeeland också, där jag också befann mig ett tag. Mm. Eller var ett tag. Eh, så jag, kommer hem till Sverige, går på första lektionen, poppius. Det är en kvällskurs, mm. två kvällar i veckan. En kväll skrivande, en kväll redigerande. Eller redigering. Och så säger läraren, så får man presentera sig. Och det här minns jag starkt. En tjej som satt bredvid mig, hon satt till mm. höger om mig. Hade såna här lila lakrits, de heter något speciellt, de doftar, de är jättegoda. Ja, de här violetterna. Exakt. Ja. Och hon satt och tuggade på de här. Jag kommer från krogbranschen och är dessutom från Sötelje. Mm. Och här delar vi med oss. Här sitter hon och tuggar på de här. Och ah, säger inte, okay. vill du ha en? <laughs> en <Nej. laughs> bitch liksom. Uh, jag tror hon jag kommer alltså. Nej, men du kan ju, du går ju fet bort. Mm. Uh, och sen inte nog med det. Så kommer, så får de presentera. Får vi, var och en får presentera sig. Och ser dem de jurister, advokater. Redigerare, jag visste inte ens vad en redigerare var. Eh, redaktörer, journalister. Och så kommer det till den här bruten som sitter bredvid mig. Och hon kommer från jag bara, oj <laughs> Och så kommer turen till mig. Jag bara, eh, nämen jag är då kroghora. Jag tror faktiskt att jag sa det. Jag vet inte ens varför jag sa det. Det bara slog slint i hjärnan. Förlåt återigen kära <laughs> lyssnare. För att jag använder mig av så fula ord. Men numera använder man ju sig av sådana mössor till exempel. Som mm. jag tycker är jättekonstigt. <laughs> ja, men ni vet de här mössorna. Antitrampmössorna. Som jag finner oerhört osmakligt. Ja, okay. ja. men det är en helt annan ja. historia. Så att eh, läraren innan jag hinner säga något. Säger nämligen. Vad roligt! Mm. Äntligen en invandrare i klassen! Och jag tittar på henne. Men kärring Vem säger så? Så Jag känner mig direkt att. malplacerad. Mm. Men den här bruden då. som är från Katja. Ja hon blir ju polare direkt på rasten. Just det. För vi har ju gemensamma polar och, mm. och så. Och så jag såg att henne, måste du vara så snål? Sitta och tugga. Och hon skrattade och bara, men Nouri, du är ju så icke-svensk. Ja, Man frågar ju inte folk om de vill ha någonting. Och så skrattade vi åt det. Sen är jag på bio med någon tjej, någon kompis eller någon fling. Uh. Shit, vad jag låter! Förlåt, allihopa. <laughs> det, är <laughs> det är mycket mer ödmjuk än så, tror jag. Uh, så då är jag på bio och då visas Al Pacino och Johnny Depps. Uh, ja. nu, nu kommer mina bröder, om de lyssnar på det här, skratta åt mig och säga hur hemskt, du borde veta. Uh, oh, herregud! Pacino. Och Depp. Uh, Pacino blir infiltrerad av en fbi agent som är Depp. Pacino är mafioso, men han är på ja, en lite äh, lägre ja, nivå. Ja, ja, ja. Uh, uh, Donny... Donny ja, där var det. Ja. Bra. Så då, innan filmen går igång så är det en reklamsnutt. Uh, ja, men du vet, de här reklamsnuttarna som går innan filmerna. Uh, det är, En av dem irriterar mig riktigt ordentligt, för det är en apa som jobbar i ett kontorslandskap med människor och ingen typ hälsar på honom eller vill ha med honom att göra. Mm. Alla vill socialisera med honom. Men sen så köper han choklad. Det var någon av de här chocolate bars. Han köper och delar med sig. och Då blir alla jättegoda vänner med honom och på ja. glatt humör. Ja. Men, är så här, men ärligt talat, förstår de inte hur fördomsfullt och rasistiskt och nedlåtande och nedvärderande mm. det här är mot mig som är hårig mm. och har en apa? Mm. Eh, eller mot oss alla, eller mot... Ja, mot, ja men det var ju så märkligt på mm. den tiden. Sen inne i filmen, i Donnie Brasco- så Johnny Depp är nämligen italienare i filmen, mm. men är snut eller är agent åt FBI och infiltrerar maffian. Och eh, kommer nära Al Pacinos karaktär emotionellt. Mm. De får en fader-son-relation. Och, eh, och Men han kommer också de andra nära. Fastän de är kriminella, fastän de misshandlar och dödar så är de ändå människor. Mm. Och det här lyckas man, man, man lyckas beskriva det här otroligt bra. Mm. Eh, och jag tror att de flesta som har sett den här filmen. ser ja, den är en den bra igen. Film. Ja. Ja. Eh, Och i en av scenerna så säger hans illändska fru eller vita fru, säger till Johnny Depp när han är på snabbvisit för att se sina barn, eh, umgås med, med sin familj. Eh, så hon blir så arg, därför att hon anser att han är så förändrad. Så Hon klappar till honom. Hon ger honom en smäll och säger att du har blivit som dem. Och Då säger han att är en av dem. Mm. Och den scenen gav mig gåshud. Det är så vanligt, eller var på den tiden, att eh, någon sa... Men Nouri... Eh, du är ju schyst, Det kan man ju prata med, ja. men den och den... Och liksom, äh, säger du att mina kusiner, eller mina vänner eller mina landsmän... Eller är, är, Att du är äcklad av dem, men att du gärna vill umgås med mig. Dra åt... Ja, ditt peppar växer. Mm. Äh, växer. Äh, och det var ju exakt det han beskrev. Alltså det, det som beskrivs i scenen. Men Man måste ha upplevt det för att mm. förstå. det. Så När jag kommer hem så kan inte jag sova. Nej. Plötsligt skriver jag. Min första krönika. Jag har inte en aning. Så när jag kommer till skolan, då är det meningen att vi ska med oss ett alster, något som vi själva har skrivit, oavsett vad det är. Mm. Uh, och överlämna till läraren som hon ska läsa inför andra. Hon blir, hon blir upprörd. Mm. Hon tycker att, vem tror du att du är? Mm. Kommer tillbaka med en krönika. Jag visste inte ens vad en krönika var. Jag bara skrev av mig. Mm. Uh, någon annan i klassen. Lyssnar på det här, läser den, och plötsligt hamnar den hos Jolin Bolt som har en tidning som kom ut på sju olika språk och hette... Sesam? Nej, ja, Eller... för, för, äh, alltså, det blev Sesam med okay. tiden. Den hette På lätt svenska, och sen så kom den ut på en massa språk. Mm. Och sen hörde hon av sig och sa att du ska bli min krönikör. Okay. Och min lärare blev jättearg, att hon ville ju bli krönikor och aldrig lyckats. <laughs> jag hoppar av skolan. Jag mår jättedåligt. Jag känner att nej. Och jag driver då en krog som heter Man in the Moon, som är jättepopulär och har inte tid med skolan. Mm. Så jag har kommit tillbaka till krogbranschen men jag är inte fysiskt aktiv, utan jag driver krogen och arrangerar fester och åt bland annat TV4s julfest och så. Uh, och det här spårvagnshandlarna uh, i centrala Stockholm, mm. city Redigeraren, läraren för redigeringen, Peter Johansson, han knackar på hemma hos mig. Jag bodde på Kungsholmen, på Sankt Eriksgatan, mm. en kväll. Och, och jag råkar vara hemma och säger så han sa att du vågar ta av. <laughs> jag bara, lägg av, sig han, du kommer bli en av de bästa. Mm. Nej men lägg ner, sig jag, jag har <laughs> inte tid. Jag har fått ett, jätte, en, vet du, ett skitbra krogjobb och jag trivs. Och och så säger han jag kommer hjälpa dig, vad du än behöver. Om du behöver redigering eller så, därför att du behövs. Du behövs mycket mer än vad du förstår. Du har inte en aning om... Vad menar han i journalistiken? I journalistiken. Ja, I Sverige. Och jag bara, eller hur? Jag tar ju inte Peter på allvar. Nej. Han är anledningen till att jag blev journalist. Han och Jolin Boll. Ja. Och sen åker jag, min kusin och mamma och vi ska på ett fint släktbröllop i Istanbul. Våra släktingar där är lite överklass. Vi har lite den bakgrunden. Mm. Vi har faktiskt lite blått blod. Men ja, det är en lång historia. <laughs> får vi ta i någon annan podd. Eh, vad jag pladdrar på! skulle du inte säga något <laughs> <laughs> Men Det här är ju 1999 nu. Ja, då kommer vi till Turkiet. Ja. Och är på det här jättefina bröllopet. Mm. Och det är verkligen... Fantastiskt att träffa sysslingar och släktingar från så gott som hela världen mm. som har flugit till Jacqueline, som och numera också en god vän till mig, till hennes bröllop. Eh, och samma kväll, nej, kvällen efter, så de av oss som är kvar, som är unga, mm. är ute på en nattklubb som vi har bokat okay. och har jättekul. Och så kommer jag och min kusin Aziz tillbaka till hotellet. Och jag blåste dem på hotellet genom att och lura dem om att jag kan spå. Så att vi slog vad om att om jag visste vad de hade i sina plånböcker så skulle vi bo där gratis. <laughs> så att vi bodde där gratis på riktigt. Okay. De gick på det. Ja. Men i alla fall, så Assis och jag, vi kommer tillbaka till hotellet. Eh, han sitter kvar och pratar med dem eh, nere i receptionen, de som jobbar natt. Jag går upp och lägger mig. Och sen så skakar det hela hotellet. Och jag bara, oj, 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 är jag så packad? Eller tanka aldrig. Och sen så... Sen så skriker Aziz, och det skriker, en massa folk skriker i korridoren. Och så tänker jag, åh oh, nej. Oh, terroristattack i Istanbul. Ja, mm. ja, jag lever. Somna om. Och så Aziz öppnar dörren och säger, idiot, ut med dig! Ja, men det är bara en bomb, gå och lägg dig! <laughs> och du stod det är väldigt kallt alltså? Ja, ja, men alltså jag var väl både korkad och full. Ja. <laughs> uh, och så sa han så här... Att, det är en jordbävning, och då ser jag hur väggen Sära på sig. Dela på sig. Mm -hmm. Väggen delar på sig. Holy shit! Och Då har Julian Boll sagt så här, ja, men, skriv någonting därifrån Du kommer säkert på någonting Jag bara... Ja, ja, whatever. Jag får väl skriva om mitt och bröllop. Gör en mm. Och Sen så kommer vi ut i hallen och så är det några som har fastnat i hissen. Trappan är borta. Vi måste knyta lakan för att kunna hala ner folk och, och, och själva eh, komma ner. Mm. Och så kommer vi ut på gatan, och där är det kaos, det är total kaos. Och, och Vi ser hur barn ramlar från de här eh, höghusen och, och, och ja, flervåningshusen och inser att vi är, näst, vi är antingen i epicentrum eller nästan i epicentrum. Mm. Julien vet då att jag är på plats och ser då en, en teteflash eller någonting. om shit, jag måste ha tagit Noury. Mm. Jag kanske är en de den enda som har en reporter på plats. Så blir Sesam mitt namn. Hon tar tillfället i akt. Jag har ingen aning om vad en journalist är. Så att jag rapporterar. Jag hade släktingar, en av mina, ett av mina kusinbarn Tony som har gått bort, hjälpte mig att förstå allting som sades på radio och tv på turkiska. Mm. Var epicentrum. Och sen så, Julin, jag kom i kontakt med Jolin och Jolin säger att du måste rapportera. Nu är du reporter. Och säger, men jag måste rädda liv. Det är vad jag måste, det måste alla här. Men, och jag börjar resa. Uh, jag vet inte hur det kommer sig att jag jobbar ihop med en turkisk fotograf från Tyskland som jobbar åt Bildzeitung. På något sätt måste Jolin och han ha kommit kontakt eller mm. någonting. Så vi är två, plus att vi har andra som kör och det är det, alltså marken skakar under oss. Mm. Vi kör mot Epicentrum, jag mutar till och med en, en taxichaufför som inte vågade köra mot en bro som är på väg att rasa och skriker åt mig du är galen, jag har fem ungar, jag bara ut ur bilen, jag kör själv och sen så parallellt med att jag berättar vad som händer till bland annat Aftonbladet, CNN, Turk så Men du delar med dig till flera medier? Ja, jag, ja, ja. Bildsajt och Tyskland. Ja. Jag vet ju inte hur man gör det här, jag är nej, bara nej. där ja. Och gör grejer. Du jobbar bara. liksom. Jag jobbar bara och berättar för folk. Mm. Och, och folk ringer mig. Och, ja. mm. Men, och jag är ju, alltså jag, jag har inga problem med många bollar i luften. Nej. Tvärtom, jag kan inte göra en sak i taget. Jag vet inte hur man gör det. Mm. Det gör mig bara, liksom, då en sak ja. i taget? Men, eh, så, ja, men jag hjälper ju till att, att gräva ut, alltså, hjälper till. Alla Alla hjälps åt, de mm. som kan, Men få ut folk. Så jag försvinner rakt in i epicentrum. Mm. Vi åker dit och är med om ganska många läskiga händelser. Vi ser ju lämplastade barn, mm. eller barn som har fastnat. Och Jag har alltid på något sätt känt för barn mer än andra. Det kanske de flesta gör, jag vet inte. Så att... Ja, men vi kom till exempel... så... Så jag stoppar bilen, för jag såg två trehjulingar. Mm. Två stora nallar, två bollar. En pojke sitter på den ena trehjulingen, den andra står tom. Att, eh, så jag går ner och frågar honom. Eh, Vems cykel är det här? Min bror. Han är min andra hälft, säger han på turkiska. Hur då är din andra hälft? Vi är lika, det heter tvillingar. Ja, säger jag. Och var är han? Han är där. Och då var han under rasmassorna. Okay. Och då hade det gått två dygn och han kommer dö av törst. Och man kan höra honom. Eh, och hans pappa hade gått bort och mamma visste inte var, var han var. Så att för mig för det var ju det mest naturliga att jag kan ju inte lämna den här ungen i sticket. Nej. Det går ju inte. Nej. Så att jag börjar ju hjälpa och skrika. ”Men förstår ni inte det här barnet? Vi måste göra någonting. så Panikslagen är hysterisk, så att... Så jag jo, Alltså, jag... Och sen så kommer journalister på plats och säger ”Vad håller du på med?”. ”Men är du journalist, eller var, var, varför rapporterar du?” och, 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 ja, Det här tog så många år för mig att förstå att... Västerländska journalister och kanske framförallt svenska journalister har något som heter, alltså, jobbar efter något som heter konsekvensneutralitet. Mm. Det finns ju inte för turkar, fanns inte. Mm. Utan man bara gör. Mm. Nej, utan jag skulle sitta bredvid den här pojken och intervjua honom och sen köra därifrån. Just det. Ungefär så. Och jag dör hellre. Mm. Aldrig i livet. Det, det, det strider mot allt som jag har lärt mig och som är jag. Så det går inte. Och Då kommer vi till den roll jag har idag. Att Jag både är aktivist och journalist. Och för mig är Det absolut inga problem. är lätt att kombinera. Det där. Okay. Uh, men... Och sen så är jag med om den första uh, påhittade nyheten. Jag ska inte säga vilket, mm -hmm. media som men jag var helt chockad. Mm. Och Själv har jag ingen aning om att det finns regler om hur man ska bete sig. Så att jag bara gör. Det har jag gjort i hela mitt liv. Vi, vi är uppfostrade till det att göra. Alltså jag kom in när jag var 17 år till min morbrors pizzeria och, han säger, och jag skulle bara äta pizza och, och göra mina läxor. Så han, byt om! Mm. Vad du bytte om? Ja, ah, pizzabagaren den jäveln, mm. han jag klappade till honom. Han, han får aldrig mer jobba här. Han, han har gått, nu måste du, du jobba. jobba. Och sen helt plötsligt så kan jag baka pizza. Ja. Det är en uppfostran som vi har att mm. man bara gör. Eh, utan, ja. Så att jag bara gjorde, till exempel så skrev jag en skylt på svenska. Finns det någon svensk här? Jag har en mobiltelefon. Ni kan ringa hem. Okay. Och så gick jag runt i ÖP-centrumen här. Mm. Så fick Aftonbladet direkt, mm. Första sidan, storyn. Eh, Farbror från Uppsala, förlorat sin familj. Nästa. Och Det var bara grejer som bara ploppade upp i min hjärna. gör Vi så här. Vi behöver svenskar, sa de. Ja men Det fixar jag, så jag. Hur då? men Vi skriver en skylt. Och sen... Och Då jobbade jag med Wolfgang Hansson Och på Aftonbladet, en fantastiskt duktig reporter. Jag håller inte med om allt han skriver idag. när han analyserar världsläget. Och lärde mig ganska mycket. När jag kommer hem så hör Aftonbladet av sig till mig. De måste ha sett något i mig mm. och frågar. Har du inga bra stories? Mm. Så jag vet inte. Jag är på väg till Jordanien därför att det är så många som blir lurade av smugglare där. Mm. Sen låtsades jag vilja bli smugglad åt Aftonbladet. Och, gjorde vi så. och då blev vi ju min första guldspade. Så egentligen det första jag gjorde i egenskap av journalist gav mig en guldspade. Just det. Och det där var också så kul. Därför att det fanns inga, inga mörka i branschen. Så mm. att när Wolfgang och jag ska bli intervjuade om den här guldspaden... så Killen från journalisten från tidningen Journalisten som intervjuar Wolfgang han tittar inte ens åt mig, för han tror ju att jag är tolk. Mm. Ja. Så att han säger ja. Sen säger han mm. – hur var det att tolka åt Wolfgang Hansson? Så att, det vill jag inte att jag har gjort. Nej. <laughs> du måste <laughs> och med, tänka på någon annan. Och grejen är den att eftersom jag inte var purung, liksom, jag var 33–34 mm. år så var det så här... Okej, okay, eh, om jag gör fel, då, ta, alltså, eh, då kan jag ta skit. Men mm. du kommer inte och sätter på mig. Stick! Mm. Liksom. Så att eh, jag hade ju den här... Jag var ju redan formad, eller vad man ska säga. Jag hade ju en, en självaktning, skulle jag faktiskt kalla det. Mm. Eh, och, och mina principer. jag, jag, jag jag tycker att man ska vara principfast, men man ska kunna rucka på principerna när det behövs. Det. Men jag, jag förstår till exempel inte illo, illojalitet. För mig är det bara så märkligt och mm. jag vill inte ha med illojala människor att göra bort. Mm. Utan jag tycker att vänner, då är man vänner. Kollegor, då är man kollegor. Man ska backa upp varandra. Mm. Och, om, om det är så att man har gjort fel, då kan man prata om det och, och, och vet, reda ut det. Men man backar upp varandra. Mm. Jag vill inte ha... Och Det här är också så osvenskt. Men i krogbranschen är det inte osvenskt. I krogbranschen håller man ju ihop. Okay. Men inom journalistiken Då finns det något som heter vassa armbågar. Lär jag mig. Helt plötsligt. <laughs> Men vadå? Du får ju inte lura mig, säger jag. Och du dig. Du hade väl gjort samma sak? Nej, det hade jag verkligen inte gjort! Nej. Varför skulle jag göra det? <laughs> och, det och så att. Numera är jag så pass garvad. Nu har jag varit i branschen så pass många år och jobbat åt alla svenska riksmedier och mm. många andra länder. Mm. Jag är nog en av de få i Sverige som har jobbat åt så pass många relationer och därför har en ganska bred erfarenhet och ganska bred mm. ja, variabel mediasfär. Men så... Och sen så gör jag lite några andra grejer åt Aftonbladet. Men jag är sjuk. Okay. För också Jordbävningen gjorde mig sjukare eftersom jag var igång fysiskt fast jag var trasig. För mm. jag kände inte, jag kände, kände inte av det, eller vad heter det? Jag tillät inte mig själv mm. att känna av hur sjuk jag egentligen var. Mm. Så jag samlade jättemycket vatten i kroppen. När jag kommer hem så kan jag knappt gå för att jag har så mycket vatten i kroppen. Mm. Så var jag sjuk ett tag, gjorde lite, några Fler knäck åt Aftonbladet. Och sen så infiltrerade jag UFF. UFF. Mm. Uh, beskriver det ganska bra i boken som Jenny Nordberg, kollega och mycket god vän. Och uh, lite annat, höll jag mm. på att säga, hon, hon är eller varit. Uh, uh, så att um, då, vi beskriver det i Välgörarna hur jag infiltrerar UFF. Som då var... Sveriges mest kända biståndsorganisation. Mm, pengar. De här gula. Ja, precis. De försvann ju efter mitt ja. Vi, ett, jag Som jag gjorde med en kille som heter Juan Flores. Mm. Åt Dagens Nyheter. Uh, men sen blev jag ett etablerat namn. Mm. Och började skriva själv också. Från och, och alltid haft par hästar. Och sen så började jag jobba lite åt Jag Gjorde lite kul jobb åt dem. För mm. att de hörde av sig. Uh, gjorde bland annat iranska spionnätverk för att någon hade dumpat en kartong utanför mina föräldrars villa. Min pappa ringde mig, eh, må hans själ vara salig, eh, och sa att nu har du nu hittat på, det finns en kartong. Ska vi behöva ringa polisen, mm. bombpolisen? Ska vi ta in kartongen? Jag bara, men rör inte, jag kommer. Han tog in den. Så kommer, och kartongen är, äh, består egentligen, innehållet är Säpohandlingar handlingar om bland annat iranska spionnätverk i Sverige. Så då gjorde jag det åt Metro. Mm. Andra knäck. Och sen så Cecilia Bodström, som jobbade på DN när jag var på DN eller när jag frilansade åt DN, jobb, började jobba på Sveriges Radio. Okay. Så Då hör, hör hon av sig. Och Sen så träffade jag då hon som är vd för Sveriges Radio idag Silla Cilla Roff Stengård som har pensionerats eller tvångspensionerats mm, mm. för att han inte ville sluta vad jag har hört eh, och eh, som var grävgeneral och så hade de tagit in Jenny Nordberg som mitt förkläde för jag kanske skulle stjäla vet jag, en mikrofon eller något för jag var ju ändå mörkhyad Ja men då, det var lite nytt liksom Ja det var helt nytt ja. på Ekot ja. det var liksom det gjorde ju alla nervösa, jag förstod ju ingenting nej. jag var liksom bara såhär, ah, nej ganska kul Just Det är lite radio, hur gör man det och eh, jag har ju aldrig tänkt, alltså jag gör ju bara. Mm. Jag, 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 jag kör. Men så, och så blev det jättemycket radio under. Många ja, för det jobbar ju, om jag bara får sammanfatta lite. Ja. Eh, det jobbar ju väldigt mycket, du har jobbat DN, Expressen, Aftonbladet, Metro. Mm. Eh, Svenskan. Gör, Svenskan, precis. Du gör radio, Ekot, Kaliber, p ja. Morgon och Studio 1 och ja. ja. Du, får ju väldigt mycket, du har ju fått väldigt många priser genom åren. Ja, Guldspaden ja. tre gånger i alla fall. Mm, jag är till final sex gånger och tävlat ja. mot mig själv. Eller kommer till final mot mig själv. Ja, det ser jag alltså. ja, Men jag tänker, om vi tar lite Södertälje-anknytning då. Mm. Du gör ju 2005 en dokumentär om Assyriska. Mm. Tillsammans med mm. Erik Sandberg, mm. som också är journalist. Va, vad hade som är för... landets absolut vassaste hjärnor. Ja. Du ser. <laughs> vad hade du för relation till fotboll? Alltså, sätt. min mamma har ju alltid varit asyriska supporter. Min syster, uh, mina kusiner, engagerade i assyriska. Andra släktingar engagerade i syrianska. Fotboll är ju en, en, en um, stor del av Södertälje. Mm. Södertäljes identitet, Södertäljes kultur. Fotbollslagen fångar upp många av barnen och ungdomarna uh, så att de inte hamnar uh, snett enorm eloge till dem. Mm, och det här är ju varit volontärer som ideellt har ställt upp för de här föreningarna också för, alltså inte bara de föreningarna utan för SSK, SPBK och mm. andra. Så Södertälje är ju en idrottsstad, en stolt idrottsstad. Så jag har ju uh, anknytning till allt det här. Själv var jag inte engagerad i något av de här. Jag var inte ens intresserad av fotboll på det sättet. Nej, absolut inte. Jag lärde mig fotboll när jag gjorde, så vi mm. ska ihop med Erik och de andra. Uh, jag ville ju göra, alltså Erik hörde av sig när det nästan blev färdigt att Assyriska skulle komma upp till allsvenskan. Precis, för det är ju det ja. ni filmar. Liksom. Ja. Mm. Eh, och vill träffas. Och Jag har en jättespännande undersökning jag inte ihåg vad det var. S där jag måste vara i Afrika ganska mycket. Så Jag, jag var inte intresserad i början. Men, och Sen sa jag till honom att jag vill inte göra en reality show om fotboll. Helt intresserad. Men jag hade egentligen missförstått honom, Därför att han vill ju göra... Alltså varför är det så här så stort? Varför kallas det här landslag? Och med tiden kallades också för landslag. tiden mm. Var, Varför kallas de det? Och hur kommer det sig att folk på gator i Bagdad firar ett fotbollslag i Södertälje? Eller i Istanbul? Eller? Mm. Mm eller Chicago, New Jersey, överallt. Och den storyn kan ju jag. Just det. Det, det rent politiska, det historiska, det kulturella. Och, eh, så att, och då hade jag gjort en, en dokumentärfilm ihop med en kille som heter Josef Beto. Den första dokumentärfilmen om folkmordet. Och Det var faktiskt den svåraste perioden av mitt liv. Det och att Jag infiltrerade pedofilnätverk. Och levde med pedofil pedofilen, mer eller mindre, i två mm. år. Eh, men, eh, men den här dokumentären gjorde ju så att jag hade kunskap om, om eh, Mindre Asien, Ottomanska riket, Mellersta Östern. Eh, för jag tvingades till att plugga det. Mm. och Jag hade intervjuat så många, eller vi hade intervjuat enormt många som ännu levde överlevare till det här folkmordet och till andra massakrer. Så att det passade som hand i handsken att det fanns så mycket mer jag behövde berätta. Och nu kom Erik med fotbollsvinkeln, alltså, eller i, i den, i, med den infallsvinkeln för att kunna eh, egentligen berätta hela historien om mm. det här folkslaget. Eh, Precis. Det var ju en, tittar man på avsnitten ja, så är det inte fotboll liksom nej. hela tiden. Nej, och det var ju en fantastisk idé han Så vi träffades på kringlan och fikade. Mm. Och han la fram det här och, och, och så sa han, men det kommer ta minst ett år. Du kan inte jobba med annat. Nej, men det går inte. Uh -huh. Eller så var det jag som sa att jag kan inte bara jobba med det mm. för, eftersom jag inte kan göra en sak mm. i taget. <laughs> jag har ju drivit också så i Södertälje ihop med några kompisar. och gjorde då också. Okay. Med alltså, äh, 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 Estetik, helt enkelt. Mm. Så att... Men Erik lyckas övertala mig, och sen så... Någon månad senare. Jag ville ha med båda syriska och syrianska. Det gick inte därför att då var det så pass konfliktfyllt. Mm. Nu är det inte på samma sätt. Så. Det har lagt sig som tur är. Eh, men det blev syriska också därför att SVT var intresserade av det laget som skulle hamna i allsvenskan. Ah, okay. Fina allsvenskan, liksom det. det högsta svenska eller det finaste eh, finrummet för. Mm. Och det året korpor. går de ju upp. Ja. Och det året ah, går de upp. Precis. Och plötsligt hamnar jag och Håkan Bråkan uh, Håkan, en av filmarna, en av kameramännen... Vi är i Einward, som är som är också va, där otro, oerhört många, eller otroligt många, slaktades mm. av assyrier och Syriana, Men det var också där uh, hjältemorden i historien... Du vet, um, vittnar om. Så där är vi, jag och Håkan Bertas. Och så säger Håkan... De riktar kpistar mot oss. Och så kommer de mot oss med påkar, därför mm. att de tror att vi ska filma ockupationen. Mm. De och det skulle vi faktiskt inte, utan vi skulle bara beskriva en värld. Men en kille från Istanbul kom för att de byggde eh, hus på hans fars land, och han ägde det här. Han hade ju, ju lakfarten med sig. Så att han gick fram till dem och sa att Nej, men så här kan ni inte hålla på. Mm. Och då trodde de att vi var med i det här, att vi skulle filma. Att Det var någon sorts konspiration som okay. Som du vet, som vi hade iscensatt. Mm. Och då säger jag till Åkan, för i helvete, stäng inte av kameran! Var unger. Filma! Filma! Mm. Man, nej! Så kramar mm. man mig. Och sen så kramade han mig. Det var sån dramatik. Och Sen kommer en kvinna, springer mot kameran och säger att vi borde ha utplånat er medans tid fanns. Mm. Och det gör ju, det ju, höjer ju vår dokumentärserie till en helt ny dimension. Och det Bland annat det är anledningen till att när filmen sedan... Eh, avsnitt tre ses av någon från Los Angeles. Eh, och Sen hamnar den hos en känd skådespelerska. Hon hör av sig, Rosie Malikudnan, till mig mm. och säger att du måste läsa min bok. Och Då, är jag, då gör jag en jättespännande story. Det är mm. Då gör jag... Eh, du vet, när de plundrar de här eh, historiska antikviteter. Jag låtsas vilja köpa sådana. Eh, och Så Hon säger bara jag är på gränsen mellan Turkiet och Syrien. Stör mig intresserad, bla, bla, bla. Till sist skickar hon sin bok och sen säger hon så här att du måste komma till Hollywood. Ja, vad ska jag där och göra? Lägg ner, Tråkigt. <laughs> hashtag boring. Hashtag fanns <laughs> inte. Så, men hon har då anmält del tre av Assyriska till en då prestigefylld filmfestival. Väldigt fin festival. Mm. Um, Guldpalmen. Och sen så, överraskande nog, så vinner inte bara att det... För sen så kommer de här kategorierna. Bästa utländska film? Mm. Nej. Och jag gick ut och rökte, då rökte jag. Nu ska jag inte avslöja med Vad heter det? tröka igen. Men så jag gick ut och rökte och pladdrade med en massa människor. Det var ju spännande att se alla de här kända regissörerna, producenterna, skådespelarna, mm. lilla Nori från Södertälje <laughs> liksom. Och det var ju direkt för mig att vi, hade, att vi var med på galan. Mm. Och att, det var, eh, att vi också dessutom hade eh, mycket lyckade visningar. Det var ju fullsatt mm. eh, när det syriska visades. Så på, du vet, Beverly Hills Hotel, det här fina som vi har sett på tv. Och, i filmer. Många ma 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 maffiafilmer utspelar sig ju där. Mm, just det. Du känner igen det lite grann? Ja, där jag, lite. ja men där är jag! Liksom. Ah, ah. Jag, jag är jättesnyggt klädd, såklart. Jag, jag ska ju inte vara sämre än någon annan. <laughs> Eller det är vi allihopa. Det är också några vänner till mig. som, eh, vet, Både såna som jag har träffat där och såna som, som, från Sverige, är två stycken. Och Sverige är jättestolt. Konsulatet och... Alla är ju jättestolta. Vi har ju kommit till final. Den Sveriges, Televisionproduktionen, SVT-produktion. Och sen så kom, kommer de här kategorierna, årets eh, bäst musik, bäst det, bäst det. Ungefär som Oscarsgalan, men självklart inte lika stort. Eh, men på, alltså i den eh, miljön väldigt stort. Mm. Och sen bästa utländska film? Nej, bästa dokumentär? Nej, bästa utländska dokumentär? Nej. Och sen är det bara Guldpalmen. Och Då kan jag äntligen slappna av, och då har spotlighten mot vårt bord slocknat. Okej. Okay. Är vi inte att vinna. Eller? Nej. nej, vi kommer inte nej. Vinna. Så okay. att vinna. <laughs> de sparar vad det? Nej, men den, den är mot två bord. Ja. Där, och Vi tror också att de ska vinna. Mm. Jag kommer inte ihåg vad det var för något. Det var en italiensk Fellini-film. och det var någon, mm. Ja, det någon... Mycket bra filmer i alla fall. Och sen så säger, så river de det här. Och så säger de att... Ja, det är lite svårt att uttala det här, men... Och så säger de att bästa film behöver inte alltid vara fiktion. En film ska berätta något, helst något man inte har känt till tidigare. En film... och Sen så börjar vi titta på varandra runt bordet. Jag skrattar ju bara. De andra tittar på mig och säger, Nej men Nori, lägg galet. Och sen så säger de, guldpalmen går till... Oss. Alltså han kunde inte uttala det <står> In <all> så. Så. <står> Nej, Så att jag satt ju kvar. Mm. Och de men ska han komma upp någon gång? Och då fattar jag. Oh shit. Holy shit. Och så kommer jag upp. Och inte nog med det. Och jag håller ett brandtal. Inte en aning om vad jag sa nu. <står> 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 För jag är en sån koma. <laughs> så att, och jag känner så här... Jag är röst åt offren för ett folkmord. Nu börjar jag mm. gråta. Nu är det liksom tillfället i till akt. Säg det, Nori Bara säg det! Det bara kommer, så att... Mm. Eh, jag får alla att stå upp, stå innovationer. Därför att jag säger att för mig är inte det här ett konstnärligt verk, det är ett journalistiskt verk. Det här är jag. Mm. Det här är min bakgrund. Shit! <laughs> ja, nej, men uh, det var tufft. Mm. Det, li, likadant kände jag faktiskt när, uh, nästan när vi var i Vita huset för några år sedan uh, 14 september 2014. Vad, vad gjorde ni där? Kan du... alltså då har vi, då har vi ju startat Eller bildat och organiserat Atfa Man for Action. Från Södertälje, det är också. Mm. Lilla Södertälje, det är inte så litet. Nej, nu börjar det hamna på kartan här. Nej, eh, nej men... Oj. Ja, för det gör ni 2014 ju. 2014 har jag... Är jag fortfarande i hemtjänstbranschen i Södertälje mm. och krigar mot Boel och alla andra. Tyvärr så är det andra som driver eh, hemtjänstfirmor som fuskar. Och eh, som ägnar sig åt ja, oegentligheter och missförhållanden. Mm, det blir ju en här oerhört härvan, helt Härvorna. Her, oerhört tragiskt. Och det mm. drabbar ju alla. Och vi driver en... Vi driver ju en... Alltså, vi driver vad jag skulle vilja säga mallen för vad god hemtjänst är. Mm. Eh, och det här gör kommunledningen rasande. Mm. Istället för att stoltsera med att de har oss i sin kommun. Så... Kunde de höra av sig till... Eh, vi, åter, <går> vi kommer tillbaka till det sen, för det bildas ju i när, med, medan jag driver med. ja, en film. Såna här konstigheter. Det ringer någon chef från kommunen från, eh, socialen och säger att... Hörru du! Men, men till att börja med... Man, man kallar inte folk Hörru, du, det första man gör. Och sen... hör du! Hur kommer det sig att ni inte larmar? Vad är det ni håller ni på med? egentligen och Jag blev ju rasande. Håll i käften, bara dra! Stick! Vad vill du ha sagt? Mm. Ja, men då? Ja Hur kommer det sig att era brukare inte larmar? Och det betyder att många, eller en del av våra brukare hade klockor. Brukare är ett sånt fruktansvärt fult ord. För De är varken förbrukade eller missbrukade. Mm. Eller, ja. Men att några av våra vårdtagare, av de äldre som vi tog hand om, hade klockor. Och då ska de trycka på den klockan mm. när de behöver hjälp, mm. eh, om det är akut hjälp. Och det behövde nästan aldrig våra, därför att vi besökte dem mm. kontinuerligt. Så som vi, som alla ska göra och som Södertälje kommun är katastrofala på själva deras egen hemtjänst. Mm. Och vi såg ju till att om det är en romsk gammal då ska hon en romer som tar hand om henne. Och. och, och, och är det en rysk? Ja, då ska jag hitta en rysk undersköterska någonstans. Så nej, men det, var, det var jättehäftigt. Ja. Jag, och tro, och så, så givande. Och eh, jag lärde mig. Jag lärde mig. Otroligt mycket om Sverige. Om fattigpensionärer. Om existensminimum. Mm. Om problemen i skolorna. Eftersom vi också kom deras barn och barnbarn nära. Mm. Eh, och det var nästan som om. Det var Guds mening att jag skulle starta där och faktiskt lära känna det nya Sverige på ett helt annat sätt än någon annan reporter i landet. Man kan säga att jag wallraffade. Ja. Du vet vad valraffade betyder? Ja. Att jag egentligen, fast det gjorde jag ju inte, utan jag ville ju jobba med hemtjänsten. Och... Ja, uh, ja men uh, ja, varför larmar de inte? Jo, men du ska väl ringa och vara tacksam för att de inte larmar. Mm. Istället så ringer du i. Insinuerar på att vi är tjuvar, skäms! Så, så de menade då att, att det kom in för få alarm, Ja, okay. och då behöver men, de inte betala oss för det. Nej. Och då vill de veta varför vi inte ansöker om de pengarna. Okej. Okay. Ja. Och sen, nej men jättekonstigt. En, en ringde och skällde på mig för att vi hade haft julafton för våra vårdtagare. Ja, ja varför har ni det? Ja, vi har inte beställt det av er. Nej, men jag skiter i vad ni beställde av oss. Ja, vad menar du egentligen? Vad vill du komma fram till? Mm. Jo, att vi är humanister. Mm. Eh, och att vi ser att många av dem under julen är ensamma. Det ska de inte vara. Inte? Not under, under our watch. Mm. Det vägrar jag. Ja, men, man, man kan inte bara hålla på så där. Jo, det kan man. Mm. Man kan till och med faktiskt sova över hos folk som behöver det. Nej, nej. då tänker vi eller? er. Ja, men gör det, för vad? så ska ni anmäla oss för godhet. Ska ni anmäla bistånd eller välgörenhet? Ja. Men Därför att man är så van med de här mallarna och alla måste följa de här galna mallarna. Men ibland är det fel på mallen. Riv skiten och börja om! Varför ska en stackars människa som bara har några få år kvar träffa sju olika personer per dag? Och varför ska den personen stressas under de tolv minuterna personerna är där? Och vart tar pengarna vägen? Mm. För kommunen får så mycket mer pengar som de. Alltså nej, men jag orkar inte. Mm. Och sen så, <laughs> ja, Men du har visst varit ute själv eller ni i ledningen är ute själva hos brukarna. Ja, ja varför är ni det? <laughs> Då hade du varit ute och jobbat liksom. Ja, varför då? Men jag tänker, hade liksom den här härvan och allt det här satt någon form av skräck i kommunen så att de blev helt Nej, det var långt innan det. Ah, okay. Utan det var för att vi helt enkelt kom med något nytt. Ah. Vi kom, och, och de var också le, lite rädda för att det var religiöst eftersom många av oss är kristna, åtminstone mm. eh, döpta kristna. Hur, hur pass religiösa är vi är, det var ju aldrig någon som frågade. Men det, jag tror faktiskt att vi bara skrämde dem därför att våra vårdtagare mådde så bra och för att vi helt enkelt gjorde om. Vi gjorde nytt. Mm. Eh, eh, alltså, man får en beställning. Mm. Av kommunen. Eller man fick en beställning och där står det hur många timmar du ska ägna åt den här vårdtagaren och vad du ska göra under den tiden. Mm. Uh, och då ringde jag kommunen och sa men nej, ni har, ni har uppenbarligen inte varit hemma hos honom eller henne. Mm. Nej, det här är alltså han, han eller hon har helt andra behov. Mm. Uh, så nu ändrar vi på det här. Nej, men det får ni inte göra. Men vi kommer inte fakturera er mer. Vi kanske till och med fakturerar er mindre. Nej, nej, men det är konstigt. Så kan man väl inte göra? Mm. Ja, men du måste ju se till, alltså, du måste ju se till den, just den enskilde personen. Varje individ är unik. Du kan ju inte utgå från konstiga mallar. Ja, och vi, jag vägrar gå med på det i mm. egenskap humanist. Ah, men då får du liksom bestämma det. Mm. för om du är, eh, vad heter det, eh, chef på en hemtjänstfirma eller humanist. Man mm. kan inte vara på mm. och. Bara, jo, det är precis det man ska vara. Mm. Annars ska man inte jobba med sånt här. Och det här... Och sen så blev jag ju faktiskt också riktigt förbannad på att de inte behärskar svenska. Att svenskan är så undermålig hos tjänstemän på, som jobbar på kommunen att vi inte kunde tyda. Vi kunde inte tolka vad det är de skriver. Mm -hmm. Så att det... Där var jag lite elak. Så jag kunde skriva tillbaka alltså, med länkar till... till, till äh, vad heter det? Till kurser i svenska språket. Nej, okay. ja, men jag kunde få... Ibland kunde man få en beställning där... där, där där det inte, helt enkelt inte fanns några... Alltså... nej men, nej men... Där, där ordföljden var så katastrofal så att vi inte visste vad de krävde av oss. Eller vad de egentligen ville ha av oss. Mm. Så det var ju, ja... Men jag är som sagt att bland det bästa jag har gjort mm. i mitt liv. Men sen när kommunen sen gör om och, och krymper ner antal företag då... Lägger då, de ner oss? Ja, då kommer inte ni med. Ja, och då orkar de inte med oss därför att i mitt... I vår, min mina kompisars äh, det, firma, vi tog ju inte skit. Utan Patricia och våra chefer. Vi demonstrerade ju. Mm. Och åldringarna, eller åldringarna Vårdtagarna demonstrerade. och Det här gjorde de skogstokiga! Dessutom hade vi rätt hela tiden. Och, jag, och sen så började jag skriva. Därför att jag kände så här, nej, nu börjar jag debattera det här offentligt. Mm. Och då, började, då skrev jag i Svenska Dagbladet att ja, men det här är liksom inte klokt hur man behandlar folk. Mm. Eh, och, och det handlar återigen om att när man är så inne i sina rutiner, då har man ett selektivt perspektiv och vill inte vidga vyerna. Och ett selektivt perspektiv är ju som, alltså, som alla sekter oerhört farligt. Mm. Alltså oavsett vad man ägnar sig åt, när man inte är beredd att vidga sina vyer. Eller lära sig nytt och vilja göra nytt. Nej, äh, men det var tragiskt. De la mm. ner det. Eh, oppositionen i Södertälje fegisar. Eh, och då gick jag faktiskt upp till Boel Gårdner och sa, du Boel, nu när hemtjänsten är borta, jag har en idé. Nu kommer de till Södertälje. De kommer att bli många fler, därför att eh, inom snar framtid så kommer den etnoreligiösa eh, rensningen av vårt folk, men också av mandéer, av yazidier och andra icke muslimer, men också av moderata muslimer eh, exploderar, mm. utvecklas till ett regelrätt folkmord. Eh, och många kommer komma till Södertälje och det är ingenting. Du kan stoppa det. Så jag har en idé. Mm. Nu när folkhemmet inte existerar längre, när folkhemmet har förfallit eller när idén med folkhemmet inte kan anpassas efter modern tid med privatisering och allt vad det heter. Mm. Så ska du ta det gamla polishuset eller arbetsförmedlingen som står tomma och så gör vi ett medborgarhus där alla möts. Uh, uh, alltså, och då menar jag uh, generationer uh, och jag menar etniciteter, religioner, kön. Uh, alla ska kunna mötas mm. och på ett normalt sätt. Där det också skulle kunna finnas aktiviteter, översättningar. Där du till exempel skulle kunna komma och jobba ideellt och hjälpa nyanlända. Mm. Eller där du har din radio där. Du tar Teljepodden och placerar den där och gör intervjuer så att det blir populärt. Så jag ger henne en massa idéer, fantastiska idéer, mm. så fast vill. Hon lyssnar och hon är intresserad. Jag hör ingenting. Därför att man vill inte. Utan nej, oj vad jobbigt, ska vi göra något mm. nytt? Ja, därför att fritidsgårdarna är nedlagda och det går åt helvete för de här ungarna. Därför att de här skolorna är trasiga och vi måste göra något. Mm. Jag har kusinbarn eh, som inte anser sig vara svenskar. Mm. De är födda här. De är andra eller tredje generationens, men de är inte svenskar. Det, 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 och sen all den här diskussionen och debatterna som mm. bara är pseudo och lögnaktiga. Lägg ner! Mm. Följ mig till Rinkeby eller Tensta eller Geneta numera. Eller Ronna. Eller så ska vi visa hur det egentligen ser ut. Mm. Och det ska inte se ut så här. Mm. Vi ska vara stolta svenskar. Vi har så mycket i det här landet att vara stolta över. Vi ska vara stolta över den sekulära kulturen. Där alla får vara som de vill. Men inte ska förfölja någon annan Och mobba någon annan. Mm. Och det är det som man inte riktigt vågar säga. Mm, okay. Alla är välkomna. Mm. Men alla ska också välkomna alla andra. Annars så har man inte här att göra. Punkt. Ja, men var Bra. Var var Jag ska bara säga det att nu är ingen från kommunen eller bor här som kan försvara sig. Men de får jättegärna tweeta mig mm. eller höra av sig. Eller kan svara i en debattartikel. Ja. Eller möta mig i debatt i kommunalhuset. Be my guest. Ja, det vore ju mm. jättetrevligt. Ja. Eller i en telepodd Exakt. Det står vi gärna upp med. Du, jag tänkte bara vi kan avsluta med the man for action. Alltså. Ja. Väldigt intressant organisation som ni startade då. Vad jag har läst i alla fall efter invaderingen av Mosul 2014. Så, så skriver du uh, innan. Mig. Det var innan. Okay. Det var några, alltså, uh, vi. Alltså jag. Hade just varit i Syrien. och Var mm. jättetrött. Kom hem till Sverige. Till mamma och Södertälje. Uh, och behövde verkligen vila. Och landa för att sen eh, göra ut mitt material, som det heter, alltså producera. Och så ringer min telefon, och mamma säger att... Ja, men det ringer. Så här, låt den bara ringa. Eh, men det är från utlandet. – Låt det bara ringa, jag tar det sen. Det, det går till telefonsvararen. Mm. Men så ringde det och ringde. – Men det är Syrien eller Irak? Det är Irak! Sist så svarade jag, därför att han gav, sig, gav inte med sig. Och jag hade inte mag att stänga av min lur heller. Eh, och så hör jag explosioner och hur det smattrar. Och så hör jag att det är en kille som har... Eh, en av dem som har tvångsutvisats från Sverige som jag följde med Susan på, som numera är utrikeskorrespondent på SVT. Oj, vad jag namedroppar. Men det är bra. Eh, Susan och jag, vi goda vänner, eh, redan innan vi blev journalister och möttes sen i vuxen ålder och hade blivit journalister. Mm. Så vi gjorde lite, lite jobb ihop och gjorde bland annat utvisningarna av eh, icke muslimer till Irak och vad som hände dem när de kom fram. Och det här var en av de här killarna vi följde som ringde mig och sa att eh, nu är det slut. Lyssna. Och så hör jag då att Daesh eller Isis hur de har gått in i, i Mosul och jag känner att knäna sviker mig. Att Nej, nu är det slut. Och redan innan det så har jag då skrivit en rapport ihop eh, med en syrisk-ortodox ungdomsorganisation som hette eh, Mellantakttråden och som eh, Citerades bland annat eller man refererade till den i den amerikanska kongressen mm. nio gånger under en hearing. Det. Uh, och det var därför jag kom i, tillbaka till journalistiken för jag kände att jag behövs eller personer mm. med min för du hade ju liksom verkligen klivit av? Ja, då? ja, helt, helt. Jag hade ju varit med om en pärs när det gäller kungens vänner och en bok som jag hade skrivit som heter Den galna kocken. Men det är ju tre telepoddar till. <laughs> men så att jag hade lämnat journalistiken. Mm. Uh, men nu. Det, det var också en sån skev bild som gavs av kriget i Syrien eh, där jag kände att det här behöver nyanseras. Jag, jag vet att det låter förmätet, men, men jag har lyckats nyansera det. Och sen så skriver jag, när de invaderar Mosul, så, så, skriver jag att, så skriver jag på mina sociala medier men också på en blogg som jag hade då att eh, Ja, men jag beskriver vad det är han. Jag ser åt honom att. Och jag får ju adrenalin. Jag får ju energin tillbaka fast jag inte har sovit på ett helt dygn. Mm. Uh, och, och så säger du lägger inte på. Låt telefonen dö ut i så fall. Eller hitta en laddare. Och så säger men det går ju inte. Men, och så tar jag mammas telefon. Och syrran kom också. att ta hennes telefon. Och jag, och jag slår nummer till Mossul. till uh, byar och städer i, i, i Nineve. Och jag känner bara kaoset falla runt omkring mig. Och så, och jag känner också samtidigt att varför ska jag alltid vara ensam om det här? I alla fall ensam om att rapportera om det. Och sen så övertalar en kompis med mig som heter Dave, eller David. Han säger att du kan inte vara ensam om det här. Du måste be om hjälp. Och sen är det några andra som hör av sig och säger vad kan vi göra, vad kan vi göra? Det är på Facebook, det är eh, mejl. Det är sms, människor från hela världen. Jag har ju eh, ett stort nätverk. Mm. Och sen så skriver jag, jag kommer inte ihåg vem som dikterade det, om det var jag själv eller om det var Mardin tror jag, i, i England, några av dem, mina vänner, eller i London, som sa att be folk om hjälp. Så jag, och då frågar de, vad behöver du hjälp med? Då sa jag, jag behöver hjälp med sociala medier. och med Medier vi måste nå ut. De kommer slakta dem, mm. och det kommer ske i all tysthet. Och jag visste ju redan då att medier kommer dra sig för att de kan inte det här. Och Sen så kommer de att känna att Nej, vi får inte trampa fel. Vi får inte bli Och Det handlar ju inte om det, utan mm. det utan handlar om ett folkmord. Men jag kunde ju medier, så att jag förstod ju att det är det här som kommer att hända. Mm. Uh, och Det var ju också anledningen till att jag blev journalist igen eller rapportör igen. För att, jag, för att jag såg det här. Men så... Och det var ju... Och sen så kommer bilderna från Mosul. Och det var ju fruktansvärda bilder. Alltså mm. det, går, det är ju för en sund hjärna omöjligt att ta in. Och obeskrivligt. Och jag visste det. Jag kan ju religionerna. Jag visste att nu de kommer slakta kaka, Shabaks och yazidier. För kristna är åtminstone till viss del skyddade i Koranen mm. eh, om de betalar religionsskatt, eh, jizjer, som det heter. Men eh, kaka och yazidier, de ses ju som djävuldyrkare. De ska man slakta, eller man får slakta dem. Eh, så den andra... Då skriver jag på Facebook. Jag behöver fem minuter av tre personer i varje land. Vi måste hjälpas åt. Jag kommer inte ihåg exakt Nej. vad jag skrev. Men, och det kommer in tusen mm. meddelanden av folk från hela världen. Och det är allt från taxichaufförer i New York till lärare i Detroit till professorer i historia, journalister, aktivister, läkare, arkitekter pizzabagare, mm. tolkar som säger... Nej, men jag kan inte heller bara titta på. Vad gör vi? Mm. Och vi har ju inte en aning om att... Eh, bara ko äh, kort därefter kommer vi sitta i Vita huset och skrika på Obamas eh, stabschef att mm. ni är anledning till detta. Mm. Eh, så att den 2 juli skickar vi över 15 000 mejl. I det mejlet skriver vi att vi har allt material ni behöver. Och Det vi inte har garanterar vi att vi ska ta fram åt er. All bevisning, all fakta. Vi har alla källor ni behöver. Och de källor ni, vi inte har lovar vi att vi ska hjälpa er med. Vi är så pass. Eh, vi har sånt självförtroende, för vi har så många på plats i Irak och Syrien. Eh, och det här är ju inte början av 1900-talet, utan det här är början av 2000-talet. Och, och nu finns det datorer och mm. wifi och det går att överföra. Och vi ska dokumentera. Vi ska inte se till att vi vägrar se ytterligare ett folkmord eh, bara gå eh, tyst förbi. Mm. Så att vi dokumenterar och dokumenterar och ja, vi sänder det mejlet. Det är tyst. Vi sänder det till alla världsledare, till alla politiker, alla parlamentariker i hela västvärlden, men också i arabvärlden. Vi sänder det till alla journalister. Det är tyst, förutom några. Right wing, Christian. Ja, men ja, du vet, eller rasistiska ja. sidor. De lät ni vara liksom? Nej, men alltså de eh, har på något sätt snappat upp det här. Okay. Ja. Men det var ju inte det vi ville. Vi ville ju liksom nå mainstream och vi ville nå Obama framför allt mm. och andra världsledare och EU och säga att mm. nu gör ni något för det här är ert fel. Mm. Och vi hade den kunskapen. Alltså, jag har ju den kunskapen. Jag vet ju precis vad som hände och när, när man förstörde hela den irakiska infrastrukturen, gav makten till shia muslimerna som förföljde sunnimuslimerna. Det finns ju orsaker och och verkan hela tiden. Det här är konsekvenser av, av en Global, misslyckad, idiotisk politik mm. Och där man bara vill åt oljan egentligen, mm. eller, eller ja, oljan och mm, gas. Mm. Eh, så att... Det tar någon, några dagar, och vi känner att vi orkar inte. Hur kan världen behandla oss så? Då ringer jag en gammal kollega till mig och säger så här. Lyssna på mig. Jag vet att ni har en reporter på plats i Nineve. Nineveslätten i norra Irak. Om inte ni rapporterar om det här så kommer jag gå ut internationellt och anklaga er med för att medvetet manipulera fakta. Och jag bluffar. Bam, säger det. Så kommer den första rapporten och det kommer från nyhetsbyrå Och då sprider det sig som en löpeld. Mm. Då hör de av sig från de större... Newsweek av sig, IB Times hör av sig och säger men vad är en assyrier, och vad är en kalde och en syrian och, och, och vilka är sunniterna och shiiterna och, och de här kacka och yazidier? Vad händer? Och jag blir så ledsen, för jag inser att det saknas kunskap. Det finns en enorm läk... Eh, vad heter det? Läk, läk. Alltså, eh, avsaknad. Eh, ja, läk. Ja, ja. Engelska. Ja. Ja. Mm, sorry. Och vi hjälper medier, Vi uttalar oss själva. Uh, vi blir en kärngrupp som säger att jag har så så mycket tid att lägga ner. Jag är på plats i Erbil, jag är på plats i Qaraqosh, jag befinner mig i Mosul. Mm. Ni kan inte röja mig, men jag hjälper er. Uh, jag är utanför Raqqa, jag kommer att resa in i Raqqa. Etc., etc. Och vi, är så här, alltså, vi finns ju bara på nätet. Och så uh, laddar vi ner en app allihopa där vi börjar prata med varandra. Samma app som Isis använder. Mm. Telegram. Nu har jag avslöjat det. Mm. Men, eh, och så börjar vi eh, vi får in material hela tiden. och Vi är en kärngrupp i Sverige, men också i USA och resten av Europa som, som, eh, eh, som, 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 som organiserar upp det här. och Vi har ju inte en aning om vilka vi är eller vad vi gör. Vi är, bara, vi är alltså en kampanj kan man säga. Ja. en kampanj på sociala medier. Mm. Men så hör de av sig från parlament och... Eh, ja, men, och de, de vill att vi ska ha ett namn. Och det blir A-demand eller A-demand for action. Varför kommer jag faktiskt inte riktigt ihåg. Men, men, eh, jo, för att vi kräver på och Sen kommer vi överens om att det ska heta så. Och I augusti, september demonstrerar över 200 000 människor. Vi arrangerar självklart inte alla demonstrationer i vår grupp, men vi uppmuntrar till det mm. och all, många andra arrangerar och en del arrangerar vi. Eh, 200 000 människor i 42 städer världen över demonstrerar och säger rädda oss. Mm. Vi kommer bli dödade. Eller mm. Vårt folk håller på att bli dödade. Men det gör man inte, man räddar dem inte, Utan, eh, Och sen så går de in i invä och då säger jag att... Och då ger de dem, de ger dem fyra alternativ. Konvertera, alltså byt religion. Det är många faktiskt som, som inte vet vad konvertera betyder. Tisla, eh, Betala religionsskatt, alltså betala utpressningspengar. Varje månad, för att du ska få leva. Fly eller dö. Och de flesta flydde. Många lyckades fly. Andra blev kidnappade. Andra, andra, Vissa blev dödade på plats. En del låtsades ha kommenterat fram till dess de kunde fly. Men även de som gick med på att betala skatt blev våldtagna och dödade. Så det var bara eh, en ren lögn. Mm. Och jag sa i mitt tal i EU, i Europaparlamentet, det första jag höll, sa jag att det här är bara början. Det här kommer gå vidare till Shia-muslimerna. och från Shia-muslimerna till sunnimuslimerna, till deras egna. för ISIS- är nämligen sunnimuslimer, som Saudiarabien, Qatar och Iran. Mm. Medan Iran är shia muslimer. Och den irakiska regeringen är idag. Eh, de flesta shia muslimer. Jag sa att de kommer inte kommer att nöja sig med det här, Därför att ni kan inte det här. Därför att Ni förstår inte vad som händer med den här mörda sekten, därför att Baghdadi har utlyst ett kalifat. Han är där med ett kalif. Det moderata sunnimuslimer i till exempel Sverige att börja betvivla sig själva eller tvivla på sina egna sin, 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 sitt agerande. Borde inte jag också åka och hjälpa kalifen? För Nu har vi ett kalifat! Och Jag sa Jag, sa, jag minns mycket starkt... hur och Det var ju bara ett spontant tal. Jag sa det, att det här, han kommer slakta sunniter som inte ansluter sig. Och De som kommer följa mm. honom kommer bli så patientvättade så att de tror att de måste slakta andra. Mm. Och Det hände ju, mycket riktigt. Mm. Men det var ju för att vi kunde det här. Jag blev så besviken på många av våra korrar i västvärlden, även i Sverige som i så många år inte har sett det här komma. Och den här bluffen, i arabiska våren... Mm. Det, var, det, visste, det sa jag redan, dagen att nej, men lägg ner! Mm. Det här är ju bara en... en, en liksom, vad heter det? skenmanöver. Det blev inte så mycket av den. Om man säger. Nej, för det var ju en bluff. Mm. Utan Det var ju Muslimska brödraskapet som försökte skapa sig makt över hela den delen av världen. Alltså islamisering. Och då trodde man egentligen att det var tvärtom. Mm. För att man inte ville se för vad det är. Eh, och sen så... I ATFA då, så eller i for Action, plötsligt blev vi en välgörenhetsorganisation för att vi såg att det fanns behov och att vi också hade, kunde ansöka om medel och se till att de hamnade rätt. Just det. Och Jag gjorde någonting väldigt fult, eh, men som var... Som är anledningen till att vi blev, en av anledningarna, eller bidragande orsaken till att vi blev så framgångsrika, är så framgångsrika. Jag googlade på lobbyister som antingen är, kallar sig Assyrier, Syrianer, eller Kalderer, eller Maroniter, någon kristen från Mellanöstern, Jag bryr mig inte om vad de kallar sig, någon måste det finnas i Washington som känner Obama eller någon. Och det vill säga att Steve O'Shana är brorson till en kompis till mig, och den här killen är lobbyist för vin. Alltså, hans uppgift var... Han fick en massa pengar för att övertala den amerikanska kongressen till att tillåta mer gifter i vin. helt enkelt. Okay. Att förgifta oss. Ja, ja. Så jag ringde honom och sa... att, Jag fick hans nummer av hans farmor och sa att jag heter Norikino och Du är bland det äckligaste som finns på jorden. Ditt folk slaktas. Och du är den enda som har access till världsledare. Och du väljer hellre att förgifta folk och göra pengar än att hjälpa de mest mm. behövande på jorden just nu, offer för ett folkmord. Mm. Och han bara, säg igen, your name please. Vem är du? Jag bara, du ska skita i vem jag är. Utan du ska ransaka dig själv. Har du någon spegel? Har du ingen mental spegel? Har du ingen själslig spegel? Ditt avskum! Och jag har aldrig träffat människan. Och sen hör han av sig och säger att du, är, du måste vara en av dem. Du, måste, du är ju galen, you're insane! Mm. Du är, vem är du? Man ringer du <laughs> inte säger så till folk? Jo, jag gör det därför att folk slaktas. Och nu behöver vi dig. Så vad kan du göra? Mm. Eller vill du göra något? Eller så ta Och så säger så här, take your money and shove it. Mm. Och, och han blev så chockad så att... Så ringde han och sa att... Men alltså... Men kunde du inte bara be mig på ett vänligt <laughs> sätt? Jag bara nej! Därför att det finns inte tid för det. Det finns liv att räddas. Barn som blir kidnappade, som blir dödade, som säljs på sexmarknaden Vad kan du göra? Och då sa men vad vill du att jag ska göra? Och du sa nu ringer du Vita huset. Och så ringer du... Senatorer, kongressledamöter, State Department, Utrikesdepartementet. För jag vet att du har kontakterna. Du kan det här. Mm. Nu hjälper oss. Och sen så åkte vi över. Och då höll Obama sitt tal den 11 september 2014. Mm. Och det hände någonting jättemärkligt när vi befinner oss i Vita huset. Vi är där, vi är ett gäng eh, från USA. Jag är den enda som kommer från, eh, som är icke-amerikan. Mm. Jag höll på att inte komma in, för de trodde nämligen att jag var amerikansk medborgare från början. Så, så var jag svensk. De bara, men vad vill du? Mm, <laughs> <laughs> hamnar du i det här? Var här, var här. Uh, men uh, han lyckades få in mig och där på plats. Och det är syriska riksförbundet, Amerikanska Syriska och kaldeska riksförbundet och några företrädare för de som väljer att kalla sig syrianer. Och så är det jag och Steve. Uh, och vi har då pratat ihop oss innan. Uh, och vi har med oss material och bevis och fakta om vad som sker. Och vad som har skett sedan Saddams fall och sedan kriget i Syrien och tillbaka till folkmordet. Hur de här flyr från plats till plats till plats till plats. Från folkmordet 1915 och så återigen, återigen. Och sen så ställer vi oss upp. Alla går för att fotografera sig. Jag förstår inte ens hur viktigt det är. att fotografera sig för att för man är är Eftersom jag är svensk. Mm. Och fotografera sig Vita huset. De här amerikanerna bara, Oh my God! We are in the White House. <laughs> uh, Och Då inser jag också att Oj, jag kanske också borde ta en bild. Mm. Ja, exakt. Och Sen så ställer sig... Steve och jag är sist. En av stabscheferna uh, har sagt åt oss att sitta kvar. Vi ställer oss upp för att gå och bli stoppade. Och säger att Talskrivaren vill träffa er, gå inte. Stannar ni två? Och de andra väntar, väntar utanför. Och då inser jag, oh holy shit. Talskivan för Obama alltså? Ja. Sen går vi därifrån, vi tar några bilder. Och vi känner att det här gick ju bra. De var ju intresserade. Mm. Och de tog ju till sig all information. Men sen vet man ju aldrig. Och parallellt med det så börjar vi jobba med EU och Lars Adaktusson till exempel mm. börjar involveras. Och han är ju mannen bakom folkmots erkännanden mm. världen över. I lilla Södertälje i ett eh, vad heter det, fönsterlöst kontor där vi sitter. Och så har vi över. Men Södertälje är ju fantastiskt! Om inte <laughs> annars ligger Södertälje bakom att för att till stor del i alla fall. Mm. Men, och då... När, när Vi har ju ställt oss upp och ska sätta oss. Då känner jag faktiskt att knäna åter sviker mig för 'oh holy shit' och då säger jag till Steve, jag säger till Steve, vi bara gör det. Och då säger han att, du fattar vad som händer nu? Och så säger han, eller så kanske de bara säger så. Så kommer talskrivaren, trevliga två unga killa en kille och en tjej och sen så Säger vi att vi har, men vad kan vi göra, säger de. Och då säger jag att ni ska säga åt presidenten därför att han är anledningen till att vårt folk slaktas. Eh, ni lämnade vapnen bakom er. Ni lämnade 400 miljoner dollar helt oskyddade i ett bankfall vid Mosul. Och det är era vapen de använder för att slakta oss. Han ska säga att jag ska göra vad som står i, all, i min makt för att de ska återvända mm. till sitt hemland. Vi säger då benämningarna på vårt folk. De går inte med på det. Vi säger kristna, de går inte med på det. Och vi sitter där och till sist så säger Steve så här. Nouri, kompromissa nu. Du måste kompromissa, för jag känner så här. Jag har ingenting att förlora. Nej. För det första är jag inte amerikan. Jag kommer aldrig göra karriär i det här huset. Och för det andra så slaktas mitt folk. Vi har ingenting att förlora. Mm. Det här är inte safe från 1915. Vi går inte med på ytterligare ett folkmord. Och sen på kvällen är vi bjudna. Vi är ett gäng som då har blivit Demand for Action. Och i Sverige har vi registrerat oss som en förening. Vi bestämmer oss för att det är i Sverige vi ska registrera oss. Därför att de flesta av oss finns här. Mm. Och här finns också, också kärnan. Och anledningen till att vi registrerar oss, det är för att man ber oss i olika parlament och andra frivilligorganisationer säga att ni måste ha någonting, alltså ni måste vara någon. ni kan inte bara vara en alltså, kampanj. Måste finnas, liksom. Ni måste finnas, ni måste finnas, ni måste ha en styrelse. Så att helt plötsligt blir vi med en styrelse. Och det blir i början hade vi lite problem med namnkonflikterna syrier, syrianer och kalderer och maroniter och melkiter eller kristna. Mm. Eh, och sen så hjälpte vi också våra yazidiska vänner och vi började samarbeta med armenier. Det finns ju armenier också i Mellanöstern som är en annan etnicitet. Mm. Så att den konflikten, den är bara så tragisk därför mm. att den tar så mycket energi och tid som borde läggas på att rädda liv. Okay. Eh, Sen så är vi hemma hos två kompisar, Alma och Danny, i Washington som vi har känt sedan tiden vi var aktivister i ungdomen, mm. och äter Vi har egentligen glömt hans tal, för vi har så kul och vi träffas och vi har lyckats. Och vi, och du vet, vi ser att Savi, Savina, en av våra aktivister i... Irak är med i Sky News, uh, någon annan är med i Al Jazeera. Vi finns överallt. i for Action. Och vi, liksom, och vi har ju verkligen inte andats ut. Så när vi kom hem till uh, Alma Så har vi ju inte sovit på Gud vet hur länge och vi är jättetrötta. Mm. Och vi, och, och det är en sån anspänning på oss hela tiden för vi uttalar oss i medier. Och, och vi har hållit en presskonferens, en egen presskonferens I... i uh, där bland annat Svenska Dagbladet faktiskt kom fram till mig och gjorde en intervju mm. i kongressen. i den amerikanska kongressen och Bara en sån sak, att arrangera den! Och att som sagt, anspänning. Enorm press på oss. Och vi är alla volontärer. Vi har mm. lämnat våra jobb. Och så kommer vi hem, och då säger dani att ja, men nu ska presidenten hålla tal till världen. Då. Och vi bara ja, ja. Mm. Obama ska hålla tal. Mm. Han förråder dem allihopa. Och sen så säger han exakt de ord som jag och Steve har kompromissat oss till. Och hela rummet säckar ihop. Mm. Alla vi som är där bara säckar ihop! Mm. Förutom ett litet barn på två som springer ihop. För då har det blivit... Då är vi på riktigt. Vi är etablerade. Därför att nu, inte nog med att världsmedier citera oss mm. eller vänder sig till oss, mm. så har faktiskt en president och den fria världens kanske högsta ledare just sagt att jag vet vilka ni är. Mm. Och jag tänker försöka hjälpa ert folk. Mm. Jag gjorde fel. Så det var ju, det var ju. Och sen så jag hem till Södertälje efter det och sätter sig på, i Kringland och fika i ljuset. Det mm. blir lite surrealistiskt. Ja. Det blev väl ungefär så för Anders och när <laughs> jag hade skrivit om Södertälje ja, internationellt precis. och han blev inbjuden till kongressen. Ja, han berättade ju om det när han var här så att, ja, det var väldigt kul ja. att höra. Ja. Du, Norikino, vi skulle kunna snacka hur länge som helst. Alltså. Jag är helt slut! Ja. Men du, jag vill tacka dig jättemycket för att du kom till Täljepodden alltså. var... Jättehäftigt! Och du, jag måste bara berätta det eftersom ingen ser det Nej. Ja. Alltså, Täljepodden är ett vardagsrum på kanske, vad är det? Åtta kvadratmeter? Ja, visst. ja, Och det är en skön benvit eller beige soffa Som inte är bra för min rygg, för den är för mm -hmm. djup Så jag måste hoppa in i den <laughs> Sen är det en dator där tekniken sköts. Mm. Och sen är det LP-skivor. Ja, LP-skivor alltså. LP-skivor som i musik. Eh, på väggen, jättesnyggt. Och en fantastisk bild av maren. Där eh, byggnaderna speglar sig i vattnet. Sen är det en världskarta. Den ser ut att vara lite gammal för de här eh, länderna har ju fått nya gränser och så. Jo. Och så är det den här, det här båset. Va? Mm. Är det det man kallar det? Precis, på Mälarbron, det där lilla tornet. Vem har tagit bilden? Den har jag tagit. Ja, den är fantastisk. Den skulle jag vilja ha. Och så står det Telepodden stjärna, kom. Mm. Och så är det två mikrofoner, ett runt bord, vatten och kaffe. Och nu måste jag... Okej. Okay. Tack så mycket. Stort tack. Hej, hej. Hej, hej. Telepodden är producerad av AT Produktion. Programledare Tröst Evans. Producent Anton Kylbeck.